Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. Det är den sista dagen tror jag i oktober. Eller har vi en till att jobba med? Det är den 30 oktober och ja. Hur många dagar är det i oktober? Januari, kan du göra den där? April, maj, juni, juli, augusti, september. Och det är en dag till. Ja, det är en dag till. Vattentätt. Visst är det? Works every time. Ja. Du vet att en del missar att köra dubbelstudsen på sista knogen. Det är därför det där de måste man rensa bort från sitt kontakt. De som missar dubbelstudsen. Eller hur? Men annars är det ju klassiskt om man jobbar, alltså man byter hand. Och då blir det naturligt att gå över från dubbel till... Ja, precis. Ja. Men om man vill skoja till det lite grann så kör man på en. Välkommen Axel Lindstrand. Ja, tack så mycket. Är det första gången du och jag sitter tillsammans i Fotbollsmorgonstudion? Jag tror det. Jag tänkte också på innan. Det måste vara det. Ja, det är helt sjukt att min absoluta favorit på jobbet och jag inte har suttit tillsammans. Nej, det är faktiskt jättemärkligt. Men eller, det finns väl också en ganska omärklig förklaring till att jag brukar sitta kanske där. Inte behöver... Och du brukar också sitta exakt, där. Exakt, ja. Det är märkligt. Ja. Hur känns det här då? En ny konstellation för dig? Men ärofyllt. Jag är glad att få ha så här kul. Och jag känner mig som en blandning av barnet som får hänga varannan vecka liv. Just det. Och någon form av freds med båda. Ja, du är ju en man med en extremt härlig och bra repertoar. I helgen så, eller i veckan som har varit, så var det ju Halloween. Det är ju ett intressant påfund. Jag älskar ju hur ändå du alltid lever din karaktär som en fotbollstyckare. Mm-hmm. I alla sammanhang. Vi ska väl berätta för dem som inte känner till det, men att du klädde ut dig till Bojan, Bojan. Och din sambo som Janne. Precis. Att precis. Det är så roligt. Tycker du det? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Och då tror jag inte vi var topp. Jag tänker i Halloween-sammanhang, alltså finns det lite olika skolor. Man kan välja att antingen vara vrålpiffig och lägga ner liksom år och dagar på att papier-machéa ihop en dräkt och vara liksom... ett vägskäl eller något, alltså vad som helst. Och så finns det liksom skräck och blod och gore och sånt. Och sen så tycker jag att det finns en tredje skolan som vi valde då, att man tar något lite, man går på liksom nyhetsåret som har gått. Just det. Som kanske är lite mer kittlande på ett sätt, men också lättare. Vi var ju väldigt outklädda också. Men hur många såg du direkt av? För du var ju orolig att du, när du skulle vara Bojan, att det var liksom en kostym och att du inte kom på hur så här, hur ska jag göra mig till Bojan? Det var inte en enda som hoppade direkt, skulle jag säga. Men det är alltså, så fort min tjej sa hur fan var dåligt, då var det väldigt då var det fredag. Men annars hade det också kunnat vara rätt kul att du bara var utklädd till en expert och hon var liksom en fotbollstränare eller spelare, att det blev liksom hela den, för att alltså väldigt många i expertskråt är ju de är ju utklädda experter. Ja, just det. De är ju inte experter. Nej. Meta-utklädd. Ja. Jag spelar någon som... Alltså jag klär ut mig till någon som klär ut sig. Ja, det exakt. Är bra. Hörru du, förra veckan så glömde vi lite bort att den som... Eller vi glömde vi inte bort, utan vi konstaterade att Pelé skulle ha fyllt 83 år förra veckan. Stort. Den här veckan får vi ändå säga att... Om man säger att det är två sidor av ett mynt. När jag växte upp så sa alla, antingen så är det Pelé som är världens bästa. Eller så är det Maradona. Den här veckan fyller Maradona år. Och numera är det ju då världens andra och tredje bästa genom tiderna helt enkelt. Ja, det är det som är grejen. Jag vill ju inte ha Maradona nedanför Cristiano Ronaldo. Så att jag säger att det är... Kanske den bästa någonsin som fyller år den här veckan då. Hur mycket att ditt liv går ut på att hitta de här små Messi-insticken? Mycket. Jag brukar säga till folk, det är en stor del av mitt liv. Jag måste upplysa folk om att Messi är den största. Ja. Det är så. Nej, men så här, det är väl klart att jag måste, rent fotbollsmässigt så kan vi konstatera att Messi är väl den bästa som har någonsin spelat fotboll. Punkt slut. Uppskattar jag. Men det som är coolt med
Maradona, det är ju att hela den här subkulturen och allting runt omkring honom, i och med att han var ju mer, alltså en bräckligare själ. Mm. Alltså det fanns ju så mycket att älska när det gäller Maradona. Mm. Ja. Som inte på samma sätt var runt Messi. Messi var ju under några år, ja, jag kommer inte ihåg exakt vilka år, men när han var överlägsen på ett sätt som vi kanske inte har sett innan. Mm. Jag kommer ihåg att Arsène Wenger sa efter en match som hade mött Barcelona att det var tv-spel. Ja. Det gick inte att stoppa honom. Och sen när inte han gjorde någonting så fanns Iniesta som också flöt igenom. Mm. Eller Xavi. Mm. Men liksom, det gick inte att få stopp på dem. Nej. Nej, och det håller jag med om. Det är ju en del av det, att det känns som att Messi, det finns ju ingen som riktigt har, han har ju aldrig fått velat eller låtit folk lära känna honom som person typ. Mm. Det, han är så himla i, han är ju väldigt sällan intervjuer, när han gör dem så är han väldigt lågmäld, och han är, känns ju fortfarande ganska blyg efter alla dessa år. Mm. Samtidigt som han har kaptensbindeln i de flesta lagarna spelat för nu på senare år, och ändå lett Argentina till ett VM-guld, så det finns ju någonting där, men jag har fortfarande svårt att säga, vem är han när han är privat? Och Maradona var ju så himla, bara alla fick ju lära känna Maradona. Ja. Han var ju bara... Och alla fick del av honom. Ja, exakt. Nej, men så att det som också är coolt med Maradona, det är ju att det här med när man namnger saker efter stora fotbollsspelare eller personer eller... Ja, i USA så får ju vända hela presidentet bibliotek. En flygplats får de ju. Det också är viktigt att ha. Man måste kunna resa med stil. Mm. Men finns det något arenanamn som är då liksom namngiven utav en människa som passar bättre än Diego Armando Maradona stadion i Neapel? Ja. Alltså det är liksom den perfekta matchen. Mm. Det hade inte varit samma sak någon annanstans. Nej. Men här är det så, därför att hela stan, hela laget, hela den regionen är ju precis på samma sätt som Maradona själv var. Mm. Väldigt liksom rörigt. Ja, verkligen. Nej, men det är väl, man försöker tänka på arena namn med, jag kom bara på Karaiskakis-stadion i Aten. Mm. Men varför vet jag inte, det är ju Olympiakos, så jag vet knappt vem Karaiskakis var. Men... Jag har hört det. Men jag tänkte på att tror ni att om Zlatan inte hade hållit på och tjorvat så mycket med Malmö? Ja, precis. Ja. Alltså Zlatanstadion ligger ju mycket bättre i munnen. Än Malmöstadion. Ja, det är typ samma. Men det går man då, det är för långt. Ja, men också är det ju, om man tänker i några generationer bort, så är det ju bra att det är ett långt namn. För det är liksom på något sätt, säger ju att det här var en viktig människa. Ah, för att man breder ut sig lite. Ja, just det. Mm. Man tar lite tid av folk. Mm. Och det förtjänar man. Men det är faktiskt galet. Nu har jag fått vara på plats två gånger i Neapel och se Napoli spela. Och alltså, de är så skickliga också på att liksom ta ner Maradonas storhet i generationerna. För när vi var på plats då, så ser man kids som liksom har... Men, för det så sjunger de såklart Maradona innan match och allting. Allting kretsar kring Maradona. Och det var ju någon 8-åring som såg öppna telefonen och satt bredvid oss på läktaren. Maradona som bakgrundsbild. Och då var det liksom inte Osimhen liksom, utan det var Maradona. Man vet ju själv hur mycket ens pappa har kämpat med att man ska uppskatta hans idoler. Det går ju inte. Nej. Hur gör man för att få ett barn att uppskatta Maradona? Men jag tror att han har ju blivit, och det var det på något sätt, att det är inte en fotbollsspelare längre. Det är ju en religion. Alltså vet så här, ja, det finns en religion som är med kyrka och sådär. Men det är ju en livsstil att älska honom. Det är ett liksom... Det är ungefär som du väljer ditt fotbollslag. Det är ingen snack om saken. Du sidar med Maradona. Mm. Och sen är du bara där. Det går liksom inte att ta bort. Nej, det är nog lite så. I alla fall lite tvång inblandat kanske på den där bakgrundsspelaren. Ja, kanske inte var han som valde den. Det vet vi ju inte. Bra julklappar eller? Precis. Då är det lättare att börja med hockey. Om du liksom är saker på spel. Mm. Vem är en... Eller så här, har vi någon idag i fotbollen som vi tror kommer kunna gå ner som, när vi pratar om så här, det här, vi fick uppleva den här spelaren. Mm. Nu har vi ju två stycken kvar som vi har fått turen att följa hela deras karriär. Och det är ju Messi och Ronaldo som är häftigt att få se när de, liksom, de föddes i, liksom, och slog igenom och fått följa hela karriären. Men vem är nästa? Vem har vi som vi kommer säga när de har slutat? Jag vet inte om det, alltså, man tänker ju bara direkt på typ Mbappé och Haaland och sådär såklart. Men jag vet inte om jag
om man kommer känna den känslan att alltså, vi fick uppleva Håland. Det är liksom, det finns ju inte. Nej, absolut inte. Ja, men det, eventuellt sen Mbappé, från, men... Ja, men sen är han från Norge också. Nej, den går ju exakt. Bort. Det adderar ju ganska mycket. Ja. Men jag vet inte Mbappé heller. Jag tycker inte att det finns någon som har den... Jag har ett. För att kasta upp namn. Okay. Jude Bellingham. Nej. Alltså, kolla hur jävla ung han är. Och kolla vad han håller på med. Mm. Det, och skottet, målet han gjorde i helgen. Mm. Nej, absolut inte. Det är ett jävla monsterskott. Mm. Vi börjar ju prata om Pelé. Han har ju inte alls den grejen. Och, alltså, du, vadå att? Alltså, nej, men det räcker ju inte med kvalitet. Pelé har ju inte... Okej. Okay. Jo, alltså, det som är roligt i Brasilien till exempel. Ja. Så pratar de ju världens bästa fotbollsspelare när det gäller så. Och då kan de sträcka sig så långt och säga att Messi kanske är den bästa fotbollsspelaren genom tiderna. Ja. Bland alla människor. Men Pelé var från en annan planet. Men det där är ju som nej, men, bara, men, det, pappamugg. Det går ju inte att säga om det på allvar. Nej, men alltså de är ju han. Och det är ju inte bara fotbollsspelaren. Utan att det är ju hudfärgen på honom som gör att han fortfarande är så stor i Brasilien. Att vad han har öppnat upp för dörrar. Vad han har gjort för liksom, en stor del av befolkningen. Mm. Så han är ju fortfarande på ett ganska sjukt sätt med unga människor. Hyllad likt Maradona är i runt Neapel och Argentina så liksom det förs vidare det här Pelé-dyrkan i Brasilien fortsatt, men inte så mycket på samma sätt som vi ser kanske hur det poppar upp runt Messi eller ganska naturligt eller Mbappé idag, utan det här är någonting som du får berättat för dig att du ska bara gilla. Men jag tänker bara just alltså den formuleringen typ så att vi fick uppleva Messi eller vi fick uppleva Maradona, då måste man ju vara på sån sjuk nivå. Alltså Jude Bellingham är ju ung såklart. Och han har ju börjat den här Real Madrid-sessionen helt galet. Men jag har svårt att se att man kommer liksom sitta där när han ligger ner. Och bara, vi fick uppleva Jude Bellingham. Det tror jag inte. Det är jag tycker inte att han är så unik. Om han dör, alltså, inte han då, men om han dör tidigt. Då har man ju chansen att bli liksom Amy Winehouse. Ja. Kurt Cobain. Mm. Det behöver man inte gräva mer i. Alltså, om jag förstår. Eller om man är väldigt hemlig. Jag tycker det tycker jag. Zidane. Ja, eller Messi. Mm. Att man, eller Victor Claesson, som inte har sociala medier. Det har ju här har Victor Claesson. Fan, vad det var det namn jag letade efter. Det var det som var grejen. Hela det här samtalet var det Claesson. Enigma, Victor Claesson. Men har du upplevt Victor Claesson? Kommer ihåg när han såg igenom. Det var en sensation. Ja, trodde inte man kunde spela fotboll på det sättet. Den första touchen. Fortsätt. Nej, men jag tror att nej, antingen så får man vara helt alltså extrovert som Maradona eller introvert som Messi eller dö. Det är den enda chansen jag tror jag att bli. För jag, med all respekt för Brasilien och Neapel, men deras omdöme är inte pålitligt. Nej, lyssna, jag tror mig. Ja, men det gör vi gärna. Måste man, går det också bra att, för jag tänker det finns ett annat sätt att bli ikonisk. Det är ju det som Eric Cantona höll på med. Mm. Det är ju så att är vara jävligt bra, vara lite stökig, men alla som har spelat med dig är liksom chockade över hur bra du är på fotboll. Och sen väldigt från ingenstans sluta. Mm. Och sen liksom göra något helt annat. Alltså man bara försvinner bort från fotbollen. Mm. Den är också ett sätt att liksom kanske uppa som Victor Valdes. Ja, men uppa upp sina liksom kvaliteter. Ja. Så när man minns tillbaka för att man fick liksom, det blev så, det är ungefär som någon som dör knall och fall. Det blir lite grann som en chock. Det är bekant. Mm. Han maximerar kanske sitt varumärke väldigt mycket. Mm. Ja. Sätt i kvalitet. Utan att säga att han var dålig, men han kanske var sämre än vad han är känd. Och ta det, ja, tennis är det så här, Björn Borg så är alla så här, han slutade så ung. Han bara slutade en viss dag. Ja. Alltså om man tänker Zlatan, om han hade, nu höll han ju på till 42 eller något, det var ju helt sjukt. Men om han hade sagt vid 31 års ålder och varit så bra som han var då, nu slutar jag. Då hade nog folk sett ännu högre och att tänkt att han ska vara ännu bättre. Än att man körde på liksom. Ja, nej, men det är nog, det är sant, absolut. För nu han vi liksom förbereder oss för att han skulle sluta mycket tydligare. Och det kom massa skador som man inte hade sett innan. Och då kom det ganska naturligt. Mm. Ja, det är ju sluta som en blöt trasig telefon utvriden. Exakt, exakt. Ja. Man ska bara sluta liksom. Verkligen. Vem borde sluta imorgon? För att uppa upp sitt legacy. Tyck och sen. Ja. Han borde bara så här, jag är ledsen att jag höll på med det här. Förlåt. Jag säga, din gubbe Eden Hazard borde ju ha slutat efter att han representerade er. För hans legacy har ju förridit en del efter. Alltså han var världens bästa under perioder. I våra ögon och det man såg.
Men sen så fick vi också se en annan sida av honom sen. Men det sådde inte ut någonting för mig. För vi fick inte se den dåliga i mitt lag. Nej, okej, okay, jag fattar. Men jag tycker Hazard är ett bra exempel på det fotbollen, det är en av de saker som fotbollen saknar mest tycker jag. Det är comebacker. Det finns ju inte i fotboll att du slutar och sen börjar igen på en hög nivå. Fast det var coolt om Hazard skrev på för Nottingham Forest nu. Och var liksom... Damsidan har du ju det. Comebacker. Folk som kom tillbaka efter graviditet till exempel. Mm, det är sant. Då har du ju en... De är borta mer än ett år. Så att där har vi det tydligt. Jätte, vilket bevisar att det går. Ja. Och det borde gå för killar också. Det är ju konstigt egentligen att ingen egentligen tar en liten timeout. Och jag tänker så här, Tonali nu, han får ju den här timeouten på 10 månader för att han har hållit på med olaglig betting på matcher. Men jag tror ju att det kanske inte är helt dåligt egentligen att hamna på sidan och känna att man har suget. Vilken snabb redaktion vi har. Ja. Men hur länge hade, för vi fick upp nu att Paul Scholes gör ju någon form av comeback, men hur länge hade han hållit upp? Och hur länge spelar han? Det var liksom ingen... Nej, det där kan jag inte. Ja, det var så. Okay, ett halvår säger Victor. Men det säger ju ändå hur ovanligt det är. Ja. Har du med om det? Men det är ju inte så att det är någon som gör, som avslutar eller pausar sin karriär. Och sen kör ett gäng år till efteråt. Nej. Och är liksom kanske bättre. Utan det är ju någon som kommer tillbaka och man får se någon skugga utav den forna jag. Nej, det blir landslaget i så fall. Typ Henke som väl... Ja, jag kom back i landslaget. Ja, precis. Men ingen som kom back på planen. Nej. Det finns inte så många exempel där. Eller Henke med innebandyn också. Ja, den var ju mäktig. Det var ju svinmäktigt. Ja. Visst var det Helsingborg han ja, det rappade i svensk innebandyligan. Men det gick inget bra för dem där, va? Jag kommer inte ihåg. Jag men, såg det på alltså, han gjorde några mål i alla fall, va? Ja, alltså han... Men det kan ju vända jävligt göra. Sant. Så det är inga konstigt. Det är ju otroligt att det har hänt. Ja, det är det. Att han, vi går till United sen, va? Ja, ja. Ja, det är så jävla bra. Men det är nästan som att sluta med fotboll. Ja. Att åka hem till Allsvenskan, spela lite innebandy i högsta serien och liksom lite fotboll på sidan om för att sen kliva över till... Jag undrar om det var mest bra eller mest dåligt för innebandyn att det hände med tanke på att man får liksom, folk kanske vill kolla på sporten för att Henke spelar, men det blir ju också en lallarsport för att fotbollsproffs bara kliver in direkt i högsta serien och levererar. Då blir det så här, det går inte att ta det på allvar. Nej. Jag tror att de tar den uppmärksamhet. De ska ta allt de får. Har du spelat innebandy? Ja. Det också. Ja. Jag tycker det är svinroligt att spela. Ja, det är jävligt roligt alltså. Men det går inte att sitta och titta på det riktigt. Nej. Jag har också jobbat, eller om man är på plats så går det absolut bra att jobba med det. Eller titta på det. Jag har jobbat med någon SM-final i Globen. Och det var fullsmetat. Så sjuk alla stämning där inne. Alltså en av de som konstiga grejer, eller underskattade och kanske gömda stora evenemangen är ju innebandyfinalerna. Satan. Det är ju liksom 13-14 tusen pers inne i... Jag har aldrig sett en innebandy match. Jo, det har jag gjort en gång live. Jag kommer inte ihåg så mycket, men är det kul att se innebandy live? Är det en bra sport? Eller du... Så om det är mycket folk så är det kul med det mesta, liksom. Ja. Om det är bra stämning. Ja. Höll jag på att säga. Men... Slogan. Ja. Vi är inte sämre än någon annan sport. Det är ganska många här. Ja. Vi är många. Det är ju kul. Då bör det vara kul. Ja. Det är inte roligare än någon annanstans. Vi ser inte 2000 toast. Ja. Vad tänkte du? Nej, jag bara, om det var en rolig sport att se nej, på plats. Nej, cricket är ju roligare. Okej. Okay. Ja, du, hörru. Nu kommer jag. Okej. Okay. Så ni rugbysalen. Bara grina. Förlåt. Det är smalet. Sitt inte tyst när du ska prata cricket. Nej, förlåt. Så ni rugbyfinalerna är helt... Absolut inte. Superspännande. Det här är helt gott med det. Att det har pågått. Ja. Det har varit VM i rugby. Okay. Och nu var det då Springboks mot All Black i finalen. Vad säger du? Det här är länder. Det är alltså Sydafrika mot Nya Zeeland. Nya Zeeland förstod jag. Men det första Springboks. Ja, okay. I Sydafrika. Okay. Det är så roligt för att det är så mycket mer bakom den här vinsten och det här laget i Sydafrika. Hela den här rasmotsättningarna som har funnits i landet. Mm. Och att någonstans har ju rugby varit den vita sporten medan fotbollen då... där de mörka har blivit förvisade mer till fotbollen. Och det här är någonting som en process som har pågått sedan 90-talet med att försöka mixa. Ni kommer ihåg Nelson Mandela, det var viktigt med honom med rugby och liksom att få in någon mörkhyad spelare i laget för att på något sätt kunna ena nationen. Det blev en långfilm, va? Det blev en långfilm. Som är jätte Invincible kanske den heter. Som är tittvärd, sevärd.
Eller? Och jätteinvincible. Ja. men det här har ju pågått och landet har ju haft ännu mer tungt efter det. Efter liksom fotbolls-VM som har varit nere och så har ju ANC imploderat fullt med korruption. Det är ett land med arbetslöshet, interna splittringar och liksom rätt mycket av rasmotsättningarna kommer tillbaka. Den nya förbundskaptenen då gjorde en mörk kille till lagkapten och fick kritik för att han bara gör det för någon form av identitetspolitik eller liknande. Men har ju då med då den här lagkaptenen vunnit ett VM-guld redan och vann igen. Och på något sätt så har han lyckats mixa. Och okay, när landet som mest behöver det, återigen som på 90-talet. Mm. Och för några år sedan när de vann, för 4 år sedan när de vann 100 gånger. Så vinner de VM-guld. Mm. Och liksom att sporten någonstans ger en glädje eller en tillfälle för folk att glömma problem och allt shit. Ja. Så var det så jäkla härligt för att de vann. Så att där, jag satt, och det hände igår? Hände i lördags. I lördags. Okay. Så jag satt och kollade på det med det här liksom i... i bagaget, ja, så det blev en väldigt spännande match liksom utav det. Men satan vad tuffa de är sådana här rugby. Ja. Det är ju stenhårt. Mm. Någon som blir trampad på liksom och ligger och kollar på något sådär, ja men det är ju ett dobbmärke in i låret. Mm. Men han ställde sig upp och kör på. Det är ju liksom, en fotbollsspelare hade ju inte velat leva. Nej. Det hade ju liksom såhär, kan jag dö nu? Det här gör allt för ont för mig. Men grattis till Boxes. Ja, men jag håller ju på afrikansk på de Sydafrika där, men det är inte så att jag annars är det England hade jag hoppats på att vinna. Ja. Mm. Men vad heter den Boxes? Springboks. Springboks. Mm. Så här är det. Vi lämnar rugby nu så ska vi ta oss till den lite regnigare delen utav landet. Dock så finns det väldigt mycket trevliga människor som står ut. Mm. Regn, blåst. Och är duktiga på att spela fotboll. Det är super tight i toppen på superettan. Mm. Vi kan ju gratulera då Västerås. Vi ska prata lite senare med Simon Johansson som numera ska spela i Allsvenskan nästa år. Men som ni ser i toppen på superettan med 2 omgångar kvar så ligger Gais på 54 poäng. Utsikten har 51 poäng och Öster har 48 poäng. Så att det är alltså en direktplats som står på spel där uppe och en kvalplats som 3 lag då om 2 platser. Vi ska nu prata med en fotbollsmorgonfavorit får vi ändå säga. August Wengberg som är lagkapten och vd. Och han spelar i Gais. God morgon August. Hur är läget så här när det börjar dra ihop sig? God morgon. Det är väl det är skoj. Det är roligare än andra superettasäsonger jag haft. Det har varit bottenstöd och ångest i slutet istället. Så kan man väl säga. Om man mentalt ska jämföra med det där när ni har, som alla vet då, fått kriga oerhört hårt för att hänga kvar och nu när ni har ett år när ni ligger i toppen, hur skiljer det sig att vara en fotbollsspelare i de här liksom extrema liksom polariserande världarna? Ja, det är en väldig skillnad. Det är otroligt mycket roligare att utspela match och allt blir roligare. Man kan vara mer avslappnad runt omkring också. Så det är väldigt kul. Har man också känslan av att även fast man släpper in ett, att man inte får paniken där, att man har en trygghet? Och hur tror du att man skulle kunna få in den känslan när det går tungt? För egentligen är det som är mest spännande är ju när ett lag går bra. Alltså hur ska man kunna liksom ta så mycket som möjligt av det och liksom trycka in när det går jobbigt? Alltså vad är det i laget som gör att det funkar nu? Hur är ni mot varandra och så vidare? Ja, nu är det en otrolig sammansvetsad grupp. Vi har alla umgås med alla och det är en otrolig skillnad från åren innan hur det har varit. Är det resultatstyrt eller är det att gruppdynamiken är sån? Det är väl en kombo tror jag. Men framförallt så är det ju hur gruppdynamiken är och hur tränarteamet har satt ihop gruppen. Alltså sista matchen där så möter ni Utsikten hemma så såg jag precis. Alltså finns det någonting i dig som känner att det vore nice om det inte var klart inför sista omgången så att den där matchen blir som en final mot Utsikten i Göteborg? Ja, det är väl klart att det kan vara häftigt med en final. Samtidigt så vill man ju såklart säkra det innan.
Men om det blir en final så blir det kul också. Som sagt, mina andra matcher har varit tvärtom matcher i finalen, men vi var tvungna att vinna sista matchen för att inte åka ur, så då känns det här kanske lite roligare, kan man väl säga. Finns det någon liten del utav det som känner så här att en kvalplats och vi får blåvitt? Det hade varit häftigt alltså. Det hade det också. Det har varit en match alltså. det hade till med sig att Robin hade blivit sugen. Ja, kanske kan kolla sammandrag i alla fall. Men tar du det här? Nej, det kan du inte göra. Om du får... Nej. Nej. Men du får 200 spänn och kvar mot Göteborg. Då snackar vi alltså. Men hade det också så här, men en perfekt värld så hade det varit missa direktuppplatsen, få Göteborg och vinna mot dem. Det hade kanske varit en, liksom, om man blickar tillbaka sen runt jul när du sitter där med julgroggen, att det hade varit en skönare grej än bara gå upp direkt. Ja, det är väl klart, det är nog speciellt att vinna ett kval upp. Alltså det måste ju vara, nu inte jag gjort det så jag vet ju inte, men det måste ju vara en otrolig känsla. Att spela två, som ni säger, liksom två finaler och sen så vinna dem. Hur stor skillnad skulle du säga att det är liksom toppen, superettan, botten, allsvenskan? Oj. Nu frågar du, jag har aldrig spelat på allsvensk nivå så jag vet ju inte riktigt. Men av erfarenhet, om man tänker division 1, superettan, så skulle jag säga att det inte är så stor skillnad. Jag tror... Och hur superettanlag kan liksom ändå fightas. Så när de kommer upp till allsvenskan och de kan ta för sig. Så tror jag inte det är så stor skillnad. Du som är mitt inne i det nu. Hur påverkar den här krampaktigheten som jag gissar pågår i? Den här långa väntan och att alla matcher är viktiga och att det är så mycket på spel. Hur går det ut i ens privatliv? Sover du sämre? Och liksom, tycker dina kompisar att du svävar bort med blicken ibland? Alltså, har du något exempel på hur det påverkar dig privat? Nej, man har nog vant sig nu. Sagt, det har varit många år av bottenstrider och då har du bara fått acceptera det. Det är, ska jag säga, 10 gånger värre att ligga i en bottenstrid än att ligga i en toppstrid. Jag jobbar ju vid sidan, så jag får inte riktigt tillåtelse att sitta och dagdrömma om framtiden. Så det tycker jag är väldigt skönt. Just det. Att man inte behöver sitta och fundera så mycket, utan man fyller dagen med annat och kan fokusera på fotbollen när man kör fotboll. Men hur lugn och trygg känner du dig att ni löser det här, med tanke på att ni har ju betydligt mycket bättre form än utsikten och ni har givetvis ett bättre utgångsläge? Ja, jag tror stenhårt att vi ska ta nästa match mot Jönköping. Där får vi ta en revansch nu från matchen igår. Där vi verkligen, jag tycker vi svackade väl ihop i en kvart 20 minuter och blev straffade. Du, sista frågan då. Ingen fråga, vi bara konstatera. Vi är väldigt tacksamma för att du skickar över dina vakna till oss. Väldigt uppskattade här på jobbet. Ja, vad kul. Ja, keep them coming är väl det jag försöker säga. Det är bara att skicka på. Och som tack då så ska vi hålla lite extra på guys nu i slutspurten. Men det tycker jag. Och om du, så har vi också lite en hälsning till Niklas Karlström. Att vi har försökt få med honom. Det är så om han är sportchef typ i guys. Och vi har ju velat få med honom efter Blom-incidenten med domaren. Men han har inte velat vara med. Så att om ni går upp så kan du hälsa honom att han får gärna vara med här. För att hans jobb måste ändå också lyftas fram. Han har ju varit med på resan och alltså, nästan att ni åker ner i division 1 igen. Och nu är ni på väg till Allsvenskan. Så det är ett bra jobb utan Niklas också. Inte bara att han är bra på att leverera blommor. Nej, men jag ska vara på honom om det. Det ska jag säga till honom. Blir du heltidsproffs om ni går upp? Och vem tar då hand om bara ansvaret? Och vem, ja. Oj då, så långt har jag inte funderat. Jag tror jag kommer vilja jobba på. Så det är tanken i alla fall. Och så får man väl se. Det är tanken. Då hejar vi på er.
Härligt. Vi håller kontakten. Vi hörs om en vecka där då, när det är klart med Allsvenskan. Vi hörs om en vecka då. Ja, det är vi. Hej, hej. Ha det bra. Hej då. Tja, tja. Det är viktigt att ta ut saker i förskott så att man hinner njuta någon gång. Ja. Vem fan var det? Stefan Andreasson, ja. Som går runt och hotar folk som nämnde guld. Sluta! Nu ska vi ta oss till mannen från Rynningen med bäst koll på fotboll och dart. Han är med oss varje måndag och har blivit en riktig institution här i Fotbollsmorgon. Och är väl en av dem i Sverige som gör mest för svensk fotboll och svensk dart. Vi säger god morgon till Alexander Axén. God morgon, god morgon. Jag har suttit här på hotellrummet i Göteborg och varit tokig för att ni pratar om massa spelare som inte är närheten av världens bästa genom tiderna. Är Matthew Letizier eller? Han är ju britternas största genom tiderna. Men Johan Cruyff, helt överlägsen. Mm. Ja. Du, däremot så har jag en intressant grej där med dig som jag funderar på häromdagen. Om man säger att Johan Cruyff kanske är den som har betytt mest för fotbollen, alltså både som spelare och sen som tränare. Och så har du ju Pep, det han håller på med nu efteråt. Så satt och tänkte på någon annan tränare. Men att mitt i banan, relativt långt bak, blir de bästa tränarna. Mitt i banan, relativt långt bak. Xavi Alonso. Ja, han kommer bli svinbra. Pep Guardiola, liksom någon form av sittande defensiv mittfältare. Och Cruyff som ändå utgick från någon libero-position och liksom kunde göra sin grej. Han var ju tjej överallt. Han var ju så ja, och det är därför jag säger att han är världens bästa, David. Det är inte någon jävla Messi som aldrig behöver göra någonting bakåt. Utan bara går och väntar och ska dribbla och greja. Och Ronaldo som har gjort sin resa. Och Pelé har gjort sin. Och Maradona som fuskar med handen och sånt där. Här har vi en gentleman som spelar på alla platser. Du kan sätta han på vilken plats som helst och vara han bäst. Så det där är bara att lägga ner de här låtsaspelen ni håller på med nu. Liksom. Jag gillar dock det här shouten för att det känns, apropå den så här, att man har upplevt en spelare. Cruyff känns som att man kan säga att man har upplevt. Alltså just med tanke på hur han revolutionerar spelet. Ja, precis. Trots att han inte spelat så fick han visade hur man vänder med bollen och sådana grejer. Ja. Det var ingen som har vänt tidigare. Sen kom Cruyff och gjorde det. Det är det enda stod skrek som tränare också, Axén. Ta Cruyff vän igen! Otroligt att reducera Maradona till Maradona som fuskar med handen. Ja, det är det enda han gjorde. Eller hur? Tight his pitch. Han är inte värd att nämnas ordentligt alltså. Han åkte fast för doping också. Jag vet inte hur mycket jag ska hålla på med. Efedrin, så det var inte så farligt. Men hur mycket har du stått och nött Cruyff-vändningen då med dina spelare i dina dagar, Alec? Ja, det är åtskilliga kan man säga faktiskt. Men titta på DVD:n! På det där också. Jag gjorde en liten twist på det där också. När man gör skottfinten och drar höger, att man flyttar den direkt med vänster för att man ytterligare ska få komma iväg lite sådär. Så att det har gnuggats från Petersbergs grus till Bern Arena, så kan man säga. Oh, nice. Ja, det är imponerande. Hör du, apropå Bern Arena då, i Örebro så är vi inte jättelångt egentligen då ner till, heter den Platinum Cars Arena. Cars Arena, otroligt. Alltså en av de finaste namnen vi har på en fotbollsarena, Idrottsparken. Ja. Inte få heta det. Blir Platinum Cars. Ja, är det. Mm. Jag tycker det är vrålsnyggt, Platinum Cars. Det är ju supercoolt. Ja, det är coolt. Ja. Det är jävligt coolt. Men där i alla fall så går Malmö och vinner med 1-0. Vad säger du om den här matchen, Alec? Att det var en match med två halvlekar, som det så fint heter. Först halvlek tycker jag att Norrköping var ganska bra. Och chockade Malmö lite med sättet de spelade och kom ur press och vann bollar i press. Till att bli helt utskåpade i andra när Malmö var klart bättre. Och jag sa till Per Hansson att inom 7 minuter så gör Malmö mål och sen är det game over. Och det tog 6:45 vill jag bara säga där, innan det var mål. De klockade i våran buss. Så att, nej men de har växat upp nu Malmö. De såg riktigt bra ut igen tycker jag. Mm. Hörru du, det är ju ändå så här, det är imponerande att vinna. Jag hörde att Rydström också sa i paus att det är liksom inte mest, det är inte SM-guldtakter på spelet som visas upp och sådär. Om du jämför liksom lite grann med, nu har jag Elfsborg matchen ikväll, men var de är någonstans formmässigt, lagen nu som tampas i toppen, hur ser styrkeförhållandena ut?
Jag tycker att Elfsborg också steppade upp mot AIK. Och då kommer ju alla säga, men vadå, AIK hade ju 60% boll. Om det vill ju liksom Elfsborg att de ska ha. Utan de var effektiva igen, de kändes farliga hela tiden. Så de har steppat upp, Malmö har steppat upp och Häcken är bara sorgliga just nu faktiskt. Så att de tre var ju illa ut den perioden, jag tycker ingen var bra. Men jag tycker nu att både Malmö och, vi får se Elfsborg ikväll då, har studsat in i det här viktiga. Och Malmö framförallt ska ju göra det med sin kvalitet, alla sina köp, alla miljoner de har lagt. Så det är klart att det är de här matcherna de ska steppa upp. Så att Isak Kiese gjorde mål, det var väl inte direkt någon jätteförvåning skulle jag inte säga. Men här visar man ju vilka som är bäst verkligen de här sista matcherna. Ja, hur viktigt tror du att, jag tänkte på det, hur viktigt tror du att det är att det var just Kristelin som gjorde mål inför de här två sista matcherna med tanke på hans torka? Ja, för Malmö var det skitsamma, men för honom var det hur mycket som helst. Och att han är på Per Hansson som var kritisk mot honom efteråt, så visar ändå att han har mått rätt dåligt liksom. Och man såg också efter målet hur jävla glad han var. Och att han vann 2-3 dueller direkt efter det. Så det är jätteviktigt att han fick göra det här målet för hans skull. För Malmös skull så det spelar ingen roll, bara man liksom gör mål och vinner. Så att det var viktigt för honom, jätteviktigt för honom. Mm. Så den härlig ögonblicksbild när det där målet kom till, det är ju, ja, men det är ju slarvigt uppspel får man ändå säga, utan Norrköping, och de bryter och sen så får ju Tali bollen. Mm. Han försöker slå en passning som sen blir blockad och sen får han den på knät och så, ja, går precis. Den fram till, till Kiese Thelin. Men målgesten han gör och det liksom den pura, liksom, genuina glädjen av att liksom, ett Kiese Thelin gör mål och att de gör målet. Mm. Det är så jävla härligt att se när man gläds så oerhört mycket utav mål och utav liksom, någon annan som gör det och sen kramar man efteråt. Så det var förlösande på många sätt och vis det där målet. Ja, och verkligen. Och kul för Fabbe att nu fick han räkna in en poäng till i våran valslagning. Och det där var väl en av hans finaste framspelningar. Mm. Men han är bra, det måste man ändå säga. Oavsett vad Fabbe har sagt innan, så det är klart att han är en spelare som hjälper Malmö att bryta mönster på plan. Mycket sämre på höger sida, det såg du David. Han försvinner därifrån. Ja, jag tycker han är bättre på vänster, absolut. Men blir det med Vecchia, blir väl också, vill hellre också vara till vänster. Så vill egentligen vara man väljer mellan de två. Jag ska inte ta ut lagen, men jag hade satt Vecchia centralt och i så fall när han sitter höger. Mm, jag fattar. Mm. Men strunt samma, de har bättre koll än där. Men det som jag alltid har slagits just för Malmö, liksom av när jag har jobbat med det är liksom att de kan möta vilket jävla gäng som helst. Och publiken är så jävla glada när de är mål och liksom verkligen så här, vi är bäst. Och det är där jag tycker det är kul, som du säger, att de inte gör 1-0 och sen ska vara lite så här skön att det är två som kramar om och de andra så pratar om vad vi ska göra sen igen och så. Utan den här verkligen riktig genuin liksom glädjen när man gör mål, det har de gjort hela säsongen och även liksom andra säsonger. 4-0 målet är också jätteviktigt och 5-0 målet är jätteviktigt. Mm. Så jag gillar lag som fattar att det är där det går ut på att göra mål, det är jättesvårt, och när man gör det då ska man fan visa glädje alltså, för man vet inte när man gör nästa mål. Nej, det har du helt rätt i. Det går inte att inte prata om Värnamo. De är alltså uppe på femte plats. Det är ett lag som väldigt många tippade ur när serien började. Antonsson bort, Magashi bort. Och alla var så här, hur kommer de klara av det här? Ja, Kim Hellberg, sätt att spela fotboll och liksom att utbilda spelarna verkar fungera väldigt, väldigt bra. Hur överraskad är du över det de gör den här säsongen? Ja, att de skulle vara uppe på femte trodde jag inte när man tappar över 20 mål. Däremot är han en väldigt kompetent tränare. Jag har sagt det förut att han kommer bli riktigt, riktigt bra. Men att femma, det är ett SM-guld för dem. Alltså det går inte att göra bättre. Det där påminner ju om andra, Trelleborg någon gång och även Gais, vi pratade om innan, kommer femma. Det är liksom SM-guld, det går inte att göra bättre. Det de har gjort som är viktigt, det ser ni på mittenraden på tabellen där. Väldigt få kryss. Mm. De vinner eller förlorar och det gör mycket poäng alltså. Det låter som att, om det fattar vem som helst, men det är många av de här bottenlagen, mittenlagen som kryssar alldeles för mycket. Och då hamnar det någonstans i mittens gegga där och sen så blir det så. De här kör lite och då ska man komma ihåg att de har varit lite svaga hemma faktiskt, Värnamo. De har ju varit som absolut bäst borta. Men spelar ju jättebra fotboll och mycket bra spelare. Fått igång nu
de där tre längst fram också. Så att mardröm för de som har kvar Värnamo, säger jag. Ja, sen är det ju, nu sitter jag och kollar på tabellen, det är ju märkligt med Kalmar som har alltså minus tre i målskillnad och ligger på sjätte plats. De har ju fått full utdelning på de gör. Liksom, det är inte, det är ju ganska långt ner i tabellen man brukar komma, för det är Mjällby sådär, lite minus också, men annars brukar det vara ännu längre ner i tabellen man ligger på minus målskillnad. Mm. Men det kan man ju säga i den här expected points-tabellen också, om man ska prata statistik, då ska ju Kalmar ligga väldigt, väldigt långt. De har ju överpresterat sig till ja, och hela år, ja, precis. Och hela året har det varit som man pratar i höstas om att snart kommer det ju, att de kommer falla snart. Mm. Så att det är, de har ju haft, de har haft medstuds den här säsongen. Spännande tänker jag också lite grann runt Mjällby och Torstensson. Liksom, det är också ett lag som inför säsongen tappade viktiga spelare. Nu fick de tillbaka Bergström. Jag tycker att Torstensson ändå är rätt, ja, men en av de mest vettiga, känns det som, tränarna i Allsvenskan, ledarna på något sätt, i sättet hur han resonerar kring sin roll. Alltså han, det är inte, måste säga, han är ganska långt ifrån den moderna tränaren som sitter och processar väldigt mycket med sin dator och så vidare. Utan det känns som att det är en gamla skolans ledarskap, mångt och mycket, och inget negativt i det. Nej, tvärtom. Han var ju ass på min tid. Så länge har jag hållit på. Och var ju spännande, alltid trevlig. Så tog han över Mjällby. Och som vanligt då på ass-tränare så tror de ju att de är genier på allt möjligt. Och bara i fel ände. Och vart ju jävligt tufft för honom. Och fick gå in i väggen och sparken och ner och börja om i division 2. Jag tror att det går inte att förklara det, men jag tror att det var jätteviktigt för honom. Vart han är nu, vad han kan och vad han ska göra. Så när han kommer upp och räddar kvar Mjällby, så har han en helt annan approach. Och samma nu. Han behöver inte hålla på med allting. Utan han gör det han är bra på. Och sen litar han på assistenten och det. Det gjorde han inte när han tog över. Och det är det som är så konstigt. Att ASS-tränarna vill göra saker själva. Fast de har varit ASS just för att stötta upp en A-lagstränare. Och helt plötsligt ska de göra allt själva. För de litar inte på någon. Men jag skulle lita på den ASSen, om du fattar vad jag menar. Det blir så konstigt. Men de kommer oftast tillbaka om de lär sig, vad är det egentligen jag är bäst på? Vad är det jag ska göra? Och där är ju Torstensson riktigt, riktigt bra. Sen kommer han aldrig erkänna, han satt ju och ser och var raljant när jag sa att den här jävla cupfinalen betydde mycket mer än vad de ville erkänna under den perioden när de inte riktigt fick till det. Och då ville han typ ge tillbaka till mig att vi vann ingen på 8. Och det var ju där jag sa, gör inte som vi nu, men... Ja, han får göra som han vill. Men han borde ha fokuserat bättre. De borde ha gjort bättre i våras. För att det är ett riktigt bra lag det där. En större tanke då. Som jag har funderat på. Älskar dina stora tankar. Ja. Nu är vi i en slutstrid. Och när man ser experter och tyckare uttala sig, så tycker jag att det är svårt att få grepp om. Om det är ett lag som är avhängt till exempel, då kan man ibland höra så här: de har ingenting att spela för, så därför tror jag inte att de vinner. Och ibland säger man, det är ingen press på dem överhuvudtaget, de kan bara gå in och spela av, och därför så kommer de att överprestera. Ibland så pratar man om det är lättare att jaga än att bli jagad och sånt där. Vad är din erfarenhet när man går inför en slutstid? Vilka överpresterar och vilka underpresterar? Inte alltså sett till vilka lag, utan vilka positioner. Är det lätt att leda med 3 matcher kvar? Eller är det lätt att ligga tvåa? Är det lätt att ligga sist? Vilka brukar vara bäst i de här situationerna? Ja, men alltid att man har fördel. Att ledare såklart måste alltid vara bättre. För det är där du kan. Då kan du påverka dig själv. Det är inte bra att ligga sist. Det kan aldrig vara bra. Så Nej. Kan man säga. Mittenlagen. Jag har ju varit där rätt så mycket i de där mittens rike, och då vet jag att vi var ju oftast bra på höstarna. Att man spelar mer avslappnat, men det beror också på väldigt mycket vilka man möter. För mig var det liksom att skulle vi möta något lag som var precis runt oss, lite under oss, då kanske inte vi hade de där sista procenterna. Men däremot kunde vi påverka plussidan eller den negativa sidan, så hade vi de där procenterna. Och då var vi jättefarliga för att... Då skulle vi med samvisa och nu jävlar. Och nu för första gången på Bern Arena så är Aftonbladet Expressen här. Så nu boys, nu får ni visa att ni är bra liksom. Så då är man farlig liksom. Värnamo, som jag säger, de älskar fotboll nu. De är säkert utan på träningsplan redan nu. Och bara står och liksom kör. Så där liksom. Sen är det så att när man hamnar i mitten där så går man på träningen. Man spelar lite mer, man är lite kortare träningar, typ. Man gör det lite mer intensivt, och det gör att spelarna tycker det är roligt också. Så att,
Men där svaret på din fråga är ju att man ska försöka ha fördel. Det är det bästa. Mm. Du, en spelare jag ändå känner vi måste prata om en dag som ända. Det är ju Andreas Johansson. Han är född 1980 om inte jag har helt fel. Och efter matchen intervjun, det ser inte ut som en att han är över 40 år. Nej. De där generna vill man ju kolla om de är afrikanska eller inte. Mm. Blir inte stressad, får vi ändå säga. Det kändes lite grann som att en senior mötte juniorer igår på fotbollsplanen. Han hade ju full koll. Alltså Halmstad känner jag ändå har bättre spel, en idé av vad de vill göra när de spelar fotboll. Och åket är den, får man ändå säga, ganska svår bortamatch. Och är det klart bättre laget. Hur stor del av Halmstads liksom framgång kan man tillskriva Andreas Johansson? Man kan inte säga allt, för det är klart att du har två riktigt kompetenta tränare. Ju. Men det är klart att han tog ner sin betydelse igår när Nordin försökte säga det. Att du är ju liksom den långa armen ut för tränarna så. Att de bestämmer och sådär. Jag är helt övertygad om att han bestämmer jättemycket också. För att när man är på planen då har man bättre koll. Och han vet vad spelarna kan göra. Och kanske vad Magnus Haglund och Pelle Olsson vill göra. Och då kan han liksom, nej det går inte med det eller det går med det. Och så man får en jävla hjälp helt enkelt. Och i det här läget har ju han varit med om sådana här saker 1000 gånger. Både toppstrid och bottenstrid och så här. Han är inte superstressad när han går ut där utan ser verkligen möjligheten. Och jag tror att det smittar av sig på Halmstad för att Halmstad är klart bättre än AIK igår. Alltså de har en idé, de har någonting de gör. AIK, jag har ju sagt det sista matcherna. Alltså de har ju noll idé vad de ska göra när de kommer in på sista tredjedelen. Det är ingen som vet någonting. Och en del spelare där är ju, jag vet inte liksom. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, man måste ställa ganska stora frågetecken till kvaliteten på spelarna som har kommit in till AIK i relation till kostnaden. Mm. Vi satt några och pratade om det. Senaste gången det var ett liknande läge för AIK, det var 2010. När det liksom behövdes värvas in spelare. Då kom Helge Danielsson, Råp, Banguras. Alltså det kom in några där. Och lite samma 2020, men inte riktigt samma. Nej, inte riktigt så. Men där blev det ju en effekt på det hela. Och Alex Miller kom in och verkligen körde sin grej. Det var ju den gamla skolan, men det var ju inte 100% den gamla skolan. Och Nej. Han förklarade vilka spelare som kunde köra och som skulle göra det. Och där berättade ju spelarna att vi kände en utveckling under tiden han var där. Mm. Men jag ser inte utvecklingen. Kanske Tajari som har lyft lite grann under Henning Berg. Anton Saletros, utan honom så har AIK varit ur. Mm. Så att det är liksom... Nej, jag tycker att de inte alls fått träff på det sättet. Nej, jag tycker också det är provocerande så här, när man ser de bästa lagen i Allsvenskan så finns det mycket som förenar dem i att de spelar ganska snabbt och det finns ofta tre centrala mittfältare. Det finns ofta yttrar som är snabba som blir sålda vidare. AIK Värv, det blir ju extremt den här säsongen för man vill bara hålla sig kvar. Men man är så himla, det känns så bakåtsträvande i spelet och det finns ingen fart. Alltså hur ofta ser du en AIK-spelare ha bollen på kanten i ytterposition och utmana sin ytterback? Det finns inte. Nej. Det är en ytterback eventuellt som vänder upp och passar tillbaka och man kanske kommer runt någon gång. Men det är så här, gör någonting fortare och mer energi. Man ser inte mönstret hur AIK vill spela. Ja. Det är det som är... Och nu har det gått så pass lång tid så nu kan man inte säga att det är precis i början. Utan nu börjar man ju tänka så här, har han ingen idé mer än det här? Är det här allt vi kommer få under nuvarande tränare? Eller så säger alltså, han så här, hans jobb var att rädda kvar och det ser han ju ut att göra även om det behövs en poäng till. Så jag har ingen liksom mer än att fixa bara det och sen går det vidare liksom så. Men jag håller med om att lagerna brukar ju utvecklas när man liksom börjar fixa det, om man säger. Men AIKs problem, säger jag, de sista 5-7 åren är ju farten. Mm. Det har ju inte funnits många spelare med fart i AIK. När alla andra går mot fart så går ju AIK gått mot något annat. Liksom. Och det är ju för mig jättekonstigt att de ändå kan göra så bra som de har gjort det. Trots att man inte har fart liksom. Och då har de ju levt otroligt mycket på sin defensiv och sen malt ner dem med fasta och såna här saker. Men det är ju väldigt sällan du ser den. Och då blir det så här, 81 och han är hur bra som helst för han springer.
Men han har ju inte träffat liksom havet från en eka med sina inspel någon gång liksom. Men nu börjar han få bra träff på det där, tycker jag. Men då är ju inte han Pitas med där inne, utan då springer han och väntar på att det ska börjas om igen. Vilket jag stör mig på liksom. Så att de har ju ingen timing riktigt på det där. Och det är lite som i Örebro när några spelare i ÖSK när de åkte ur, att ja, men de är skitbra. Så sa jag, de är inte skitbra men de springer. Då ser de bra ut, för när andra går omkring bara liksom. Och där känner jag liksom att AIK måste ta ett nytag med att man måste börja leta efter snabba spelare. De har inte gjort på 5-6 år liksom. Nej, men om man kollar på toppen, alltså det är ju så här, Tali, Stefanovecka, i Elfsborg så är det Ockels, det var Ondrejka, du har Bernardsson, i Häcken så har du såklart Sadiko Traoré som nu sålde, men Lars Olden Larsen var ju där innan. Alltså alla stjärnorna och de bästa spelarna har ju alltid varit de som driver upp anfallen längs med kanterna, så alltså, nu blir det väldigt specifikt där. Men jag håller helt med om att så här, den typen av spelare är ju också väldigt försäljningsbar, så det är ju strategiskt smart att gå den vägen. 100%. Du, innan vi släpper dig, Axén, så måste ändå helgens roligaste konversation måste ändå utspelat sig på Friends Arena igår. Marco Johansson får ju hjärnsläpp och väljer att sparka ner Pittas efter att Pittas vill springa och hämta bollen efter att han har gjort mål. Det är verkligen så här, det här är ju pojkar som är ute och spelar fotboll. Och så ligger han kvar och filmar. Så jävla hård var inte sparken, men skitsamma. Det blir rött kort. Och sen så... Ajari och Marco Johansson står pannben mot pannben och ska stå och skrika på, och folk står och brottas och håller på. Det är ju folk i arga. Mm. Förutom två personer som står och pratar lite grann. Det är ju Ante Johansson och Anton Saletros som står lite grann på sidan om och garvar lite grann. Och sen efteråt så har vi fått reda på vad de pratar om. Det är ju Saletros som försöker jobba in en straff till AIK. Jo, att han är på domaren och säger, är det inte straff nu? Han sparkar ju ner honom. Och Kante är med snälla, det kan inte bli straff när det är inte när det avblåser. Rätt sådär liksom. Jo, ge oss en straff nu för fan. Det är så jävla roligt att de står och diskuterar det. När de andra står så här och försöker fightas. Det är mäktigt ändå. De två lagkaptenerna. Ja. Jag tycker det är vackert. Ja, det är fint att Anton, eller, han är inte lagkapten, men han kommer ju bli lagkapten. Anton direkt bara så här, jag vet inte. Jag fattar att det inte ska vara så. men du vet vad han är. Ja, jag vet. Det är så jävla bra. Det är så jävla bra. Det är lite sådär som man gjorde upp på skolan. Skolgården liksom. Ja. Eller? Det borde vara straff. Ja, kanske inte. Och så. Ja, vi tar en straff då liksom. Ändå skillnad. Här står en domare mitt i allt och säger, det är för fan ingen straff. Spelet är inte ens igång. Ja, men kom igen då. Ser du att han ligger där ont? Men det är många som inte kan reglerna där. På hörner brukar man se ibland, du vet, du rycker loss från mig och sen rycker jag ner dig och du bara ramlar. Då vill ju folk ha straff. Men har bollen inte slagits in, det kan inte bli straff. Nej, för den bollen är inte i spel. Mm. Liksom. Nej. Exakt. Och det där blir för mig liksom... Jag vill att det ska vara två straffar då. För är man så jävla dålig att man rycker ner någon när bollen inte är i spel, då ska det fan vara straff alltså. Eller sparka ner någon när man har gjort mål. Ja, exakt. då ska straffen fram. Gör man ett regelbrott i straffområdet så ska det bestraffas, tycker jag. Liksom. Ja. Mm. Jag gjorde en blunder igår när jag var på matchen på Friends. Så när klockan var typ 44:30, då gick jag, min bror och min polare som var på plats, vi gick till på toaletten för att tänka att vi hinner före vågen och kunna gå handla någonting i kiosken så man hinner till andra. Står liksom på toaletten, hör ingenting vad som händer på planen, står och snackar halvtid och sen så sätter vi oss igen och så sparkar de igång andra och vi tänker att det står 0-0 i matchen. En klassiker. Och sen så är vi typ 10 minuter in så kommer oddsen upp på jumbotronen. Och så är det så här, AIK-seger 3-20, Halmstad-seger typ 2-10. Jag säger, det där måste vara fel. Alla blir så, vadå? Hur kan Halmstad ha favoriter när det är på Friends och det står 0-0 med? All in. Ja, precis. Och sen, efter 60 minuter så säger min bror då, så han kollar på, du vet, de här LED-skärmarna på sidan och de här remsorna typ, bara 1-0 Halmstad. Leder Halmstad? Och jag och Joel då, min vän, det var direkt bara så här, nej men det stämmer inte, det måste vara fel. Alltså det har de inte gjort mål. Vi har sett matchen, Halmstad har inte gjort mål. Och sen så bara går Isak in då på appen och kollar, Halmstad leder. Och då blir man ju stressad. Bara, vad fan, nu måste vi jaga. Och då, för jag började också tycka att publiken var ganska så här hetsig. Och så här, är det så stressade här inte ännu? Så illa är det inte. Då förstod jag allt. Så då kom allting. Då fattade jag allting. Slut. Som sagt var, man ska inte lyssna sen på alla som tycker till om matcherna efteråt. Hörru du, Alec. Tusen tack för den här morgonen. Vi ska rulla vidare ner till Frankrike med anledning av
attacken på Lyons spelarbuss. Så att vi ska gå från vänliga och kärleksfulla allsvenskan till någonting annat i Frankrike. Ja, det var en rolig trio det här. Jag älskar dig, Robin, och att du får spela lite mittenrollen nu gillar jag. Fri roll i mitten, det passar dig perfekt. Cruyff, ja. Det är en jävla kvalitetsskillnad när Fabbe brukar sitta där i alla fall. Säger tyvärr för lite. Härligt, god morgon och tack så mycket, Alec. Och vi tar oss direkt till en av mina absoluta favoriter. Om inte jag helt fel så är det i Bordeaux. Han är bosatt och han har gjort det under många herrans år. Han är en journalist, han är expert på Ligue 1, men framförallt en god vän och en före detta kollega på Svenska Fans och Fan-TV. God morgon, hur mår du, John? Jag mår bra. Jag fick vara med lite eftersnack efter AIK och HBK nu också. Det känns skönt att få prata ner, eller lyssna ner den matchen. Mm. Du och jag är ju gamla exilgnagare, den här gamla föreningen. Så att det är ju alltid härligt att sitta i utlandet och få ta del av sitt favoritlag. Hörru du, det var ju fruktansvärda bilder som lanserades, eller som kablades ut från Marseille igår. När Olympique Lyons, säger de Olympic? Heter de det? Ja, ja, det ökar, ja. Fråga honom. Lyons spelarbuss blev attackerad utav Marseille-supportrar. De kastade sten på dem. Tränaren Grosso fick medicinsk hjälp på arenan och blödde ymnigt från skallen. Hur har det här tagits emot i Frankrike? Otroligt kraftfullt. Frankrike har haft ganska mycket problem eller kring och på arenor de senaste 2-3 säsongerna, men det här är nog den största reaktionen jag har sett på det här. Värre än när Payet fick en flaska i huvudet eller Nice Marseille. Det här har slagit slint på sig. Jag vet inte om ni har sett bilden ni har, den första bilden när han sitter upp, Grosso är L'Equipes etta idag. Och så står det bara skammen på framsidan. Liksom. Det är otroliga reaktioner och det är mycket som spelar in. Inte minst om man får ta ett steg tillbaka att Frankrike anordnar OS nästa år. Och Nu är det alla ministrar står och liksom säger att nu måste polisen och fotbollen göra någonting, därför att det här ger Frankrike ett otroligt dåligt rykte och en dålig bild av Frankrike i resten av världen. Finns det någon rivalitet mellan Lyon och Marseille sen innan, eller är det här en liksom att de bara tar en borta supporterbuss bara för att, eller borta lagsbuss? Både och. Det var ju tre supporterbörsar som hade fick sina fönster krossade också. Så att det är 3+1. Det finns en ganska stor rivalitet. Det här var första gången på många år som Lyons borta supportrar fick åka på den här matchen. Så att rivaliteten är gammal. Och inte minst då är det två säsonger sedan nu som matchen avbröts när Payet fick en full flaska i huvudet. Vattenflaska. Det här är nog, nu ska vi se. Det där är bilder på en av supporterbussarna som där de slänger sönder fönster och sen försöker skjuta in raketer i bussen. Det många har pratat om, John, det är ju hur är det möjligt att om man har vetskapen om att det finns en rivalitet, alla känner till också att det är kanske extra hårt just i Marseille. Hur kan de här spelarbussen i synnerhet då få åka obevakad till matchen? Finns det liksom inte, alltså finns det någon diskussion kring det att kanske polisen har misslyckats med att skydda då Grosso och de andra i Lyon? Absolut. Nu var ju bussen inte obevakad. Det fanns poliser både framför och bakom, men det hjälper ju inte när någon slänger stenar och enligt RMC Sport bollklot in genom fönsterrutan. Det är en stökig sport. Men absolut, visst är det så. Ja. Mm. Boll är ju ett problem för fotbollen, det är ju sedan gammalt. Särskilt i Marseille. Ja. Nej, men det här är ju jättejobbigt och det var ganska stökigt när det tog 2 timmar innan de till slut ställde in matchen och så. Men allt det där har ju
på något sätt överspelat måndag morgon nu, hur och varför det tog så lång tid att fatta besluten. Nu är det någon slags Frankrikes ära som står på spel. Det finns så mycket nog. Så franska ligaföreningen håller på att försöka sälja rättigheterna för de kommande 3 åren just nu också. Kan vi säga att det här höjde inte priset på Liga 1? Inte det. Men du, jag hörde dig prata i Fotbollsmorgon lördag här, och när jag bara såg de här bilderna, då utgick jag ifrån att det var Lyon-supportrar som hade gett sig på. Mm. Jag trodde inte att det var Marseille. Vad har Marseille att tjäna på det här? De skulle kunna gå in och vinna med 9-0 utan. Jag kände bara så konstigt att det skulle, rivaliteten skulle väga över på det här sättet. Men ska vi också tillägga det att Lyon ligger klappsist. Precis. Och har genomgått en jättekris. Just det. Så att det finns ett visst liksom, agg mot laget från de egna supportrarna. Just det. Så är det. Lyon är ju fortfarande det enda laget som inte har vunnit en enda match i år i ligan. Det är jättesvårt att förklara, och jag tror jag såg 10 intervjuer med Marseille-supportrar efter det här igår kväll. Alla var ju bara, men varför liksom? Det här hade vi vunnit med 4-0 och så. Ska jag också komma ihåg att en lite märklig sak i allt det här är ju att Marseille kommer ju antagligen inte få någon straff sportsligt. Det är klart att det kommer bli mycket straff kring allt som hände, men eftersom det här hände någon kilometer utanför arenan så går det ju inte liksom, poängavdrag känns omöjligt, i alla fall när jag tittar i regelboken. Men John, alltså i Sverige så känns det som att det debatteras hela tiden kring hur man ska göra med supportkulturen, och att det har varit olika incidenter på svenska arenor också. Jag har ju varit på den matchen också, Marseille-Lyon, och då var det också väldigt stökigt kring velodromen som det alltid är. Det känns som att det händer mycket sådana här typer av incidenter, även om det här var väldigt grov, i Frankrike. Hur är diskussionen i Frankrike? Hur mycket snackar man om det här? Ganska mycket, och vi har haft som två, ja, sen efter covid, att det har varit väldigt svårt för bortasupportrar att ens få tillstånd att åka på matcherna. Nu har man då försökt öppna upp det här och ja, det går inte så bra. Så att det är en stor debatt, och det är en ganska konstig utveckling, för samtidigt som franska, oftast är det ju ultrasgrupper, men supportergrupper organiserar sig allt bättre, lite som i norra Europa nu där. Något som har saknats tidigare, så om man känner att det finns gemensamma uttalanden och en gemensam väg framåt hur man ska gå vidare med borta supportrar, med bengaler och sådär. Samtidigt så har man det här som händer liksom vid sidan om, så det känns som två parallella utvecklingar på något sätt, där den här utvecklingen med vad som hände i Lyon eller vad som hände bara här om veckan i Montpellier där de slängde in en banger på motståndarmålvakten och matchen fick avbrytas, det får ju mycket större uppmärksamhet. Men du nämner att det inte kommer bli sportsligt eller poängavdrag eller sånt där. Vad kommer konsekvenserna bli då, tror du? Det är svårt, men jag läste på lite snabbt igår kväll och jag försökte lyssna också på vad andra experter sa, och det enda jag kan säga är att matchen kommer att få ett nytt datum att spelas om. Man kan ju tycka att det borde vara utan publik, men hur det rent rättsligt eller rent titta på reglerna mässigt ska gå till, det är svårt att se. Jag tror att matchen kommer att spelas om med publik. Mm. Härligt. Tusen tack för den här morgonen, John. Alltid härligt att ha dig med. Och ha en fin dag där nere i landet där ni inte kan, eller där ni har problem med stenar helt enkelt. Så att försök att passera sten utan att plocka upp. David, ja, en grej. Ja. Olympique Lyonnais. Och Olympique de Marseille. Olympique de Marseille. Det är samma sak som Atletico de Madrid. Exakt. Ja, har vi det. Tackar. Och tack för det. AIK. Ja, AIK DK. Ja, precis. Tack så mycket. Hej då. Så, vi lämnar Frankrike och tar oss till Värmland. Finns det något finare än Tobias Solberg? Allsvenskan plus Degerfors plus höst brukar ju likna med, eller brukar ju vara succé. Men den här hösten ser lite annorlunda ut. Kanske har det att göra med att klubben inte valt att förlänga med tränarduon Tobias Solberg och Andreas Holmberg. Så låt oss sätta oss ner med den ena halvan av duon och ta reda på det här. Så god morgon Tobias, hur mår du? God morgon, ja, det mår bra, det är en ny vecka, snöar här ute. Så. Gör oss redo för
matchen mot Elfsborg igen. Fan, mäktigt. Det var där snön kom som de sa att vi skulle få här. Ja. Jag hörde inte här om dagen vi skulle få en snösmocka i Stockholm. Ja, har inte kommit någon jävla smocka här. Snö hade typ 10 minuter i lördags, det är det. Ja, men däremot på Degerfors hos Tobias, då faller snön. Hörru du, i augusti fick ju du och Andreas reda på att ni inte skulle få förlängt. Det blev ju den här diskussionen där ni ville få svar och så kom svaret från klubbledningen eller från styrelsen. Just där och då så knöt ni liksom nävarna i fickan och bestämde att ni ska köra på. Men hur har den här tiden varit för er? Har ni gått och tänkt på att det är snart slut eller har ni lyckats släppa det? Nej, men det har ju varit fullt fokus på våra uppgifter och vinna nästa match som kommer. Sen hade vi givetvis önskat att vi hade vunnit någon mer match till vid det här läget. Nu är det ju läget så som det är. Vi behöver förlita oss lite på andra lag också då, eller framförallt på Brommapojkarna i det här läget och det. Hur det går för dem, men vi behöver ju oavsett det vinna minst en av de här två matcherna som är kvar. Hur har den här tiden varit då? Det har ju bara blivit en seger och två ogjorda sen augusti. Vad har hänt med gruppen mentalt? Ja, men gruppen, det är ju klart det är alltid tuffare att förlora än att vinna matcher, men jag tycker killarna kämpar på och gör liksom ligger i och vi är positiva, även fast det är två matcher kvar bara, så tycker jag ändå, nu i de här matcherna, jag vet inte hur många matcher det har varit ifrån augusti, det har inte varit så mycket i matcher i september och oktober, så det låter kanske mer än vad det är, men vi har väl haft något tungt tapp framförallt mot Sirius borta, som det var ändå starkt, vi kom tillbaka och kunde få en poäng lite turligt ändå, men mot Halmstad och sen en tråkig match senast mot Kalmar hemma. Fick en poäng nu mot Varberg, så det finns ändå något där, men vi som sagt, vi har Elfsborg borta, vi behöver ju gärna ta poäng i den matchen, eller kan tvingas göra det till och med. Mm. Och sen Mjällby hemma som inte heller är en lätt match, så blir en rolig utmaning. Vad grämer er mest under liksom, sätt där ni har tappat poäng under hösten här? Ja, men det går ju inte att säga något annat än Sirius-matchen där vi har 2-0 och egentligen slutar spela och sen tre mål på övertid, även om övertiden var lång så kändes det osannolikt, samtidigt som Sirius gör tre fina mål, men det är väl tungt, samtidigt får man med sig mål också på slutet, vi vann sent mot Värnamo på övertid i något snöpligt mål som gick till våran fördel också, så det går inte att kolla på och gräma sig för mycket och titta så, utan man är oftast där så bra som tabellen visar. Men senaste matchen då, alltså mot Varberg, det är ju ändå Jumbo som redan är ute och där utgår jag från att ni vill ha mer tre poäng. Ja, men självklart. Det är klart vi ville ha det. Samtidigt visste vi att det är inte bara heller. Varberg har sett ganska okej ut och fick ju bara stryk med 1-0 mot Djurgården och Hammarby på sin hemmaplan senast. Och var med även om det rann iväg mot Malmö var det ju fram till det blev 2-0. Så vi hade hoppats ta ledning på Varberg och känt att luften gått ur där. Sen var vi inte tillräckligt vassa i den där matchen för att skapa de här heta målchanserna. Det började ju hela andra halvlek fram och tillbaka. Där vi åt båda håll så hade man haft lite kvalitet i de avgörande lägena, så skulle vi ha satt ett par bollar, helt klart. Och så är det klart att de gör ett drömmål också i matchen. Är det lite där känslan att ni har liksom stolpe ut och när ni möter tabelljumbon, då skickar de upp den i krysset? Ja, men så är det ju. Det är ju kämpigt ibland. Det rullar ju inte på direkt, utan det var en jättefin träff han fick där uppe i krysset på rullande. Så det är ju lite extra motigt, men det är ju desto skönare då om man lyckas fixa det sen. Jag tänkte nästan komma till det, Tobias. Du har ju, jag ska inte säga att du ser gammal, du ser ung och fräsch ut fortsatt. Men Tack. Du har varit i klubben sjukt många år. Och är ju, det är ju liksom, du har ju lagt många timmar utav ditt liv där. Om ni skulle klara av den här Great Escape som det då skulle bli. Om ni skulle fixa nytt allsvensk kontrakt. Jag vet att det finns halsdukar där det står texten tro på det. Om ni skulle lyckas med det, hur stort skulle det vara liksom sett vad du har fått uppleva i Degerfors? Nej, men det är svårt att kanske värdera det, men det är klart det skulle vara jättestort. Det skulle ju vara riktigt, riktigt kul att få avsluta på med liksom för verkligen flaggan i topp och känna att vi har gjort det riktigt bra här, både föreningen och Andreas och jag då, som tränare och spelarna och allihopa, så det är klart det vore riktigt häftigt. Vi har ju några häftiga avslut på säsongerna tidigare och vi har gått upp med laget också tidigare och även åkt ur, men det var länge sedan liksom så också, så det finns både bra och mindre bra tankar, men det här skulle ju vara en topp. Det är det liksom där man ser framför sig också. Hörru du, innan jag släpper dig nu då, om vi
Det här måste du svara på. Vilka tränare 2024? Ja. Ja. Ja, säg det. Det står väl skrivet i stjärnorna, tänkte jag säga. Det ligger i snön här ute. Vi får väl se vart det landar. Ingenting klart än, men förhoppningsvis tränar jag något slag. Men, du och Andreas, ni vill köra tillsammans. Det är liksom, ni är det moderna Lars Tommy. Lite så. Jag är Tommy och Andreas Lars, eller tvärtom. Nej, jag vet inte. Nej, men så är vi. Det är väl, vi trivs väldigt bra ihop, och det är ju det första utgångsläget liksom, där vi siktar efter. Sen ska allt stämma och det ska kännas bra med allting. Så. Men är det otänkbart att det skulle kunna bli Degerfors igen? Alltså att när ni sätter ner efter en säsong och pratar att ja, det kanske blir en förlängning. Det var bara i somras som inte ville ge ett beslut. Nej, men nej, vi har väl fått ett beslut. Så det är ju liksom, utifrån det beslutet så är det ju otänkbart. Men man vet ju aldrig. Nej, precis. Man ska aldrig säga aldrig, jag har lärt mig i Afrika. Nej. Hörru du... Om ni får Olympic de Lyonnais nu, tar du det? Olympic de Lyonnais, ja. Det gör vi. Vi får plocka på oss lite skyddsutrustning bara. Ja, man får ha hjälm. De har ju bra hjälmar uppe i Värmland. Vet just. Bandy. Med en sån här munskydd, vet du, lilla bandyskyddet. Som precis, man har stått på hörna. Ja, exakt. Dra upp dem och åker bort en match. Vi närmar oss Marseille upp med munskydden, ja. Ja, härligt Tobias. Menar du faktiskt? Jag hoppas fan att ni klarar er kvar. Det vill jag. Ja, stort tack, det känns bra. Det vill vi med innerst inne, allra helst av allt också, så vi ska göra allt det. Och om ni klarar er kvar så skickar vi upp Fabbe på guld eller på liksom allsvenska kontraktsfesten. Ja, då ska ni in. Klarar han det? Jag vet, det är en bra fråga. Ja, men det är inte vårt problem att hantera det. Känner man att när Fabbe flyger så har han en sån gul ficka på magen med sitt pass i, som barn hade förr. Ja. Viktor och Fabbe verkar trivas bra på Bosna, så att jag tror att de får åka dit. Härligt, lycka till nu. Träna väl och skotta uppfarten. Ja, det blir det. Stort tack. Tack. Hej. Är alldeles strax tillbaka med mer från oss här i Fotbollsmorgon. Vi kommer få lite besök av Mygga. Vi kommer ha Jonas Olsson, vi kommer ha Simon Johansson. Vi kommer ha hur trevligt som helst. Strax tillbaka. Varför gör hon så? Jag vet inte. Skapar lite ut och Janogy klackar in den! Janogy! Madeleine Janogy! Vilken match hon gör! Jag vill 4-0 till Hammarby. Då sa de till mig på bänken att när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, för det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt! De där var egenskaper som är lika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Planen sitter ju inte ihop. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. Vi väntar på Robin. Yeah. Som vanligt lite sen. Myggan är på gång in. Mm. Vad tänker du kring allsvenska slutspurten? Klara Degerfors reda? Känns inte så. Elfsborg borta i nästa. Ja, den är där blir ju, och för Elfsborg kommer ju vara hypermotiverade minst sagt. Och sen så har de Mjällby hemma i sista. Men Mjällby, där blir det 0-0. Kanske, men Mjällby kändes ju väldigt utcheckade borta mot AIK. Det var ju liksom inte det Mjällby man är van att se. Då undrar man så här, är det hemma när de typ möter topp, ungefär som det Axén sa. Liksom nu, Häcken var också revansch för cupfinalen ju.
Så det fanns lite grann som låg där som man skulle kunna liksom... kom igen nu, ska vi ta revansch, nu ska vi göra det här. Absolut, så kan det vara. Det är väl mest det här som jag tänker också, att Värnamo och Mjällby, de här mittelagen som Alec och Robin pratade om, att de kan ju spela väldigt avslappnat. Jag tycker man ser det på, jag tycker man såg det på Mjällbys insats igår, men jag tycker man ser det väldigt mycket på Värnamo, att det är liksom allt är klart nu. Nu lirar vi för att det är kul och får en bra tabellplacering. Mm. Och då spelar de mycket bättre fotboll. Ja. Är vi igång? Ja, ja, sen länge. Men jag tycker att du är så härligt sorgfri. Mm. Det är det jag gillar mest med dig. Jag skulle faktiskt vilja prata om en kommentator. Oj, okej, vem då? Henrik Strömblad. Ja. På Via Play, tror jag det heter nu för tiden. Mm. Jag har inte haft liksom andra ljudkällor på matcher än svenska kommentatorer ganska länge nu. Men blev i två gånger under helgen landa in i matcher som Henrik Strömblad kommenterar. Mm. Pure fucking class. Han är bra på riktigt. Alltså, så här, alltihopa med att inte kliva in och ställa sig liksom som liksom fokus liksom person när han kommenterar, utan behagligt sätt sitter någonstans och låter matchen leva sitt liv. Och tar inte över. Mm. Följsam. Mm. Och man märker liksom att han kan ju hantverket ordentligt. Mm. Det är liksom tillför till bilderna snarare än att bara kommentera alltihopa. Mm. Och det var så jäkla... Nej, det var härligt att höra honom igen. Ja, jag håller med. Jag tycker han är jättebra. Och jag tycker att det är för min del en kommentator. Är liksom, dels så ska det vara som en fotbollsdomare. Man ska liksom inte märka personen för att man ska liksom bara förklara för en vad som händer. Och då kan man ju märka av en kommentator på olika sätt. Dels så att man tar lite väl mycket plats. Så att man känner att man blir irriterad på att man hör så mycket. Och så det händer så mycket. Eller att man är helt fel på det. För då märker man ju, då irriterar man sig på det också. Mm. Och det kan ju verkligen vara sådana situationer när man ser, man själv sitter hemma och ser att linjedomaren står så här med flaggan. Och den som kommenterar inte noterar det och säger så här, ja men det måste varit inspark eller någonting. Och så sitter man och bara, det är ju hur tydligt som helst att det är offside. Mm. Och då blir man frustrerad. Så att det handlar bara om att ha bra koll på det som sker, hänga med i matchen och sen bara berätta för oss vad som händer. Och det känns inte heller som att han känner ett ansvar att... om det är en tråkig match så är han ganska trygg i att låta den vara tråkig. Mm. Han känner inte ett behov av att börja skrika igång den. Mm. Alltså typ för sin egen skull. Eller vem skulle det nu skulle vara att man försöker liksom skapa någon illusion om att det är mycket bättre än vad det själva verket är. Mm. Nej, han är superproffsig. Det måste jag säga. Det kan jag dock uppskatta. När kommentatorer har en jävla inlevelse även i tråkiga fighter. När det blir jag pratar inte om inlevelse. Det är ju ett engagemang som jag far efter. Det tycker jag han ändå har. Han blir liksom aldrig blasé. Nej. Vi pratar Henrik Strömblad med honom. Ja. Som kommentator. Jag ramlade in två hela matcher i helgen med honom. Och det var väldigt länge sedan jag fick en kommentatorsinsats. Gör att utav honom. Jag tolkar som att det du säger, att när någon säger det är det värsta jag har sett lite för ofta, och vattnar det ur lite. Ja, det är klart. Nej, men allt är inte fantastiskt. Nej, men allt är inte, alltså det finns någonting annat än superlativ. Det finns någonting annat än att nivån är en VM-final. Det kan vara ungefär som när vi växte upp. Liksom, jag ska absolut inte säga att allting var bättre då, men definitionen av en lördagsmatch i Tipsextra var ju inte att någon satt och skrek igenom 90 minuter. Nej. Utan att det var en ganska trött tillställning där man hörde publikljudet och alltihopa. För att den fick vara på det sättet. Ja. Men sen när det dök till en stor match, ja men då var ju även någon som kommenterade matchen att nu är påstagna. Det påstagna på den här nivån. Mm. Alltså, de censurerar rätt mycket ljud i Premier League i år. Ja. Tänk på det. Mm. Väldigt störigt att lyssna på. Vad betyder det? Alltså om det blir mycket skrik på dig, om du gör någonting, om du filmar. Så blir det mutat, alltså blir det som ett... Man hör att det är något som händer, men det blir väldigt så där som att man sitter i ett tomt rum. Jag blev ett större för öronen. Jag lyssnade rätt högt. Mm. Det blir väldigt tydligt. Också, liksom. Man bara, oj. Där försvann någonting. Ja, nu försvann helt och hållet. Men svärord. Ja, men de är också liksom så här att de vill inte ha foul language. De vill inte ha vissa saker. Vet du, de är rädda för att... De är rädda för verkligheten. Ja. De vill ju liksom måla upp det. Liksom innan något händer. Ja. För att ingen vet hur de sjunger. Alltså det är väldigt snabbt i dansarna med liksom så där. Jag har också hört en helt sjuk grej att de lägger på ett fejkat publikljud om det är för stökiga
chans. Ja, det är mycket möjligt. För att liksom rena produkten. Det är likadant FIFA, om du tänker på VM och sådär. De filmar ju långt ifrån. Det censurerar ganska mycket. Om två stycken börjar puttas liksom på plan någonstans, då filmar de hellre bänken. Mm. För att det är ingenting som är stökigt, ingenting som skaver ska liksom kablas ut. Och IOK gör ju samma sak när det med OS. Liksom. Ja, det är verkligen så här, ja men DDR-TV som vi blir exponerade för. Ja. Det är likadant allsvenskan när de vägrar visa repriser för att skydda domaren. Mm. Men vad fan gör dina polare när ni försöker ta reda på resultatet? Eller vad gör folk om man tror att det är straff? Alla går ju in och liksom plockar upp den här. Ja. Jag tror att Axelands kompis säger att det fortfarande är 0-0. Som kanske inte, ja, vi hade inte kopplat någonting ändå. Har det blivit straff? nej, men alltså, det går ju liksom... Mm. Men det är ju gråzon. Man förstod ju också när Jimmy Jump som kapitaliserade hela tiden på att det alltid visades. Mm. Det var ju också ohållbart att man så här, det är hur lätt som helst att bli världens kändaste reklampelare. Fast vi pratar ju lite olika. Så jag håller med om att kanske inte liksom ge uppmärksamhet till idioter som springer runt förstör. Mm. Men det kan ju vara att det är två spelare som står och diskuterar eller bifar med varandra. Och då tycker de att nej. Sånt där kan vi inte visa upp, att de är arga på varandra. Då är det bättre att visa upp en tränare som står och är glad. Mm. Mm. Det är mycket tränarbilderna i mitt stora ord. Jag hatar det. Varför? Tränaren står och pekar, ja. Visst. Men nej, men jag hoppas att Liverpool får en mycket mer okarismatisk tränare nästa gång. Som inte filmas konstant. Ah. Det är jättehärligt att se Klopp-cam konstant. Mm. Ska vi rulla igång då? Vad är en måndag utan myggan egentligen? Och vad är en måndag utan att myggan kommer in med 13 rätt? Nej, exakt. Det funkar i friden. Och galet nära en galen utdelning också. Ja, det var väl det som var det tråkiga. Det var, eller tråkiga felord. Men vi som satt på den lappen hade 600 000 i 72. 73 är 400, liksom 71 100. Och sen stannade vi på vad det var. 46. Men ändå nej, bra utdelning. Ja, jag får. Och du är het. Jag är het. Mm. Jag är het. Mm. Det är inte bara i det här sammanhanget ska jag säga. Han okay. Flyger nu. Ja. Det har varit en het helg. Ja, jag pratar inte om spelare. Nej. Fy fan, han har dominerat i helgen. Enormt. Lönnings-Janne, du var där. Ja, men är inte de helgerna lite överskattade? Alltså, det är för mycket laddning där. Jag tror att det finns, alltså, det är inte så längre. Utan folk lever ju på någon form av kredit. Så att det finns ju inget upp eller ner i Stockholm. Man märker inte det. Nej, inte på samma sätt. Nej, men det var ju mäktigt det förr i tiden. Ja, innan man inte hade krediten. Verkligen. Eller hur? Mm. men du, oddset är det som gäller på måndagar. Mm. Och som alltid har du något intressant att bjuda på. Hur låter det denna morgon? Ja, men det är rätt skralt utbud. Men jag tycker jag fick ihop någonting. Men ändå bra matcher. Ja, det är kul matcher. Men man är så van från lördag söndag med den här mattan och saker att välja på. Så blir det ju rätt skralt med kanske 15 matcher totalt. Men vi börjar kvällsmatch. Lazio-Fiorentina. Fiorentina vinner aldrig mot Lazio. Det är något spook. Något skit. Men de är bättre än Lazio just nu. Lazio är rätt dåliga ligan. Och jag tror båda lagen gör mål. Jag tror det är ett målrik match. Så 2-2 kanske. Mm. I minstning. Och så vill säga, Fiorentina för de som tar koll på är ju årets succélag. Ja, verkligen. Går ju hur bra som hade med dem förra måndagen mot Empoli bara. Som har inte gjort målen. Forskade 2-0. Ja, då passar de på. Ja. Då passar de på. Ja. Så att, Borjani. Men sen har vi då Elvestico. Och Göteborg, Elfsborg. Jag fortsätter gå emot Göteborg. Jag tycker de är... Jag vet inte om det är Marcus Berg, men det har ju funkat jättebra att gå emot dem. Värnamo sist och sådär. Mm. Och jag tror Elfsborg vinner den här matchen. Jag tror att Elfsborg vinner guld. Det är min tanke. Right. Om man tittar på schemat så tror jag att Häcken-Malmö kan vara... En jobbig match. Ja. Om inte Häcken nu har checkat ut fullständigt. Som det såg ut lite grann igår. Ja. Det blir alltså Europa är ändå utcheckad. Alltså det, mycket talar nog för tyvärr tror jag att vi äter där. Mm. Och det gör att sista matchen inte blir så avgörande. Nej, den... Nästa omgång. Ja. Alltså vilken match pratar du om? Häcken, Malmö. Okej, ja. Det är på lördag. Eller lördag, söndag tror jag. Spännande ju, men med lite kamp. Ja, verkligen. Så. Det tror jag blir den stora finalmatchen. Men jag låter så tydlig med Elfsborg också. Mm. Det är liksom... ja, men jag tror att det är den som var, jag tror inte sista matchen kommer vara det som gäller. Då kommer det färdigt. Om du närmar dig Borås, typ närmsta dagarna. Ja. Säg inte sådär så att Stefan Andreasson hör det. För då åker du på en armbåge. Jag har inte varit i Borås sedan 2002 när julen gått. Nej, jag inte. Var du inte där? Då hade inte ni chans att vinna. Det var ju 2006 när ni fick straff. Det är nog helt annat. Då var det ett annat läge. Djurgården borde få straff, va?
Ja, just det, de borde ha fått straff. Fält blåste inte. Ja, just det. Och ingen i laget ville ta straffen den, om det hade blivit straff. Och Daja sa att den hade dragit den, över. Den konspirationen är väl nedlagd nu. Inte. I och med att vi vann BP lördags. Märker man att Djurgården inte är såna. Nej, jag säger inte det, utan det är väl klart att den fanns där och då, men det var ju rätt roligt när Daja fick frågor om liksom, för jag tror att han var straffskytt. Det var ändå sådär. Vad hade du gjort? Skjutit över? Ja, det var en kul match att heja, alltså det är en svår match som man går titta på. Ja. Man hejar på något annat. Det är underligt. Ingen brås ikväll. Nej, jag fattar. På tal om utcheck... matchen i Göteborg också. Ja, exakt. På tal om utcheckade lag, sista matchen, Hammarby-Sirius. Båda utcheckade, tänker du, eller? Nej, men båda förklara. Och jag tror jag öppnar upp för en frejdig tillställning på Tele 2 ikväll. Ja. Där kan bli mycket mot båda håll. Jag tror Bayern vinner, men jag tror det kan bli säkert 4-2 eller någonting. Mm. Spännande. Ja. Och det här landade in på 7,24. Ja, lite sådär. Ja. 72 kronor. Ja. Man där är nog, jag tycker den där sista är bra, för jag tror också att Hammarby och Marti känner lite press på att de måste kliva på med tanke på hur mycket kritik de fick efter derbyt för att vara så tråkiga också. Att de har inte lyft för dem så mycket på sista tiden. Så nu är det fan dags för dem att liksom göra 2-3 mål. Nej, men lite så. Samma sak i match nummer 2 tänker jag också, att Göteborg, trots att det ser väldigt prekärt ut och de tittar på resten av scheman, så borde de ju ändå vara ganska lugna. I och med målskillnad också är viktigt i svensk fotboll. Kanske att vi ska titta på att ta bort. Nej. Inte? Nej, jag älskar det. Det finns en härligt. Det handlar ju liksom... inbördesmöte eller någonting. Nej, men den blir så oren. Det känns som Europa går dit och vi sitter kvar. Ja, Europa går också mot VAR. Men du som alltid är så älskar de moderna grejerna. Jag är inspirerad av att ni kan investera känslor i allt. Alltså, jag visste inte att vad de där som gick före, om jag ska vara ärlig. Men det är målskillnad att gå före. Ja, exakt. Men typ som Italien och Spanien har hållit på med inbördesmöten. Som också har hållit på det då. Så det är liksom en till exercis som håller på med där på våren. Att Atlético Madrid vann mot Barcelona. Men inte. Ja, jag är emot att man byter för ofta, för då kommer jag hinna glömma det. Ja, men det, men det, jag är för den moderna fotbollen. Mm. Ja, jo. Klart. Jag vet inte vad som var original. Ja, men det är målskillnad. Ja, säger vi, ja. Men jag vet inte vad som var konsensus. Det som är i England såklart. Det är där fotbollen uppfanns. Ja. Vadå, tror du att engelsmän hade kört med inbördesmöten? Jag ödmjukt säger att jag vet inte bara. Nej, jag säger att jag vet. En normal vettig engelsman. Jag känner inte igen dig. Att behöver du bara backa tillbaka. Bara ringa några kompisar. Ja, vi kan säga att han är ödmjuk. Liksom, ja, vi lämnar det här. Ja, det gäller härva sådana polare. Men du, så här är det ju att Oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Om det är så att man upplever att man har problem med sitt spelande, så finns stödlinjen.se. Plus att man kan gå in på Svenska Spel och liksom kolla upp sina spelvanor. Spelkollen. Ja, hur mycket spelar du för och alltihopa. Och då får du också en ranking. Ja, men det är lugnt, eller du är i riskzon, eller du behöver söka hjälp. Mm. Så att gå in och gör det, tänker jag. Någon gång då och då. Verkligen. Plus att de har ett väldigt trögflytande system med att du ställer ju liksom in hur mycket du vill spendera max varje månad. Där kan man inte hålla på att byta hur som helst, utan det ligger liksom, lagt kort ligger väldigt mycket. Jag tror också lite byggt på så här inkomst och sånt. Exakt, som man har gett in innan, så man kan liksom aldrig sticka iväg. Så att in där och liksom gå runt på de delarna utav sidan också. Jag skulle säga tack till Svenska Spel för att de hörde av sig och grattade. Det var så väldigt snällt av dem. Mm. Mm. Och nummer 2, att det är jackpot nästa vecka. Då. Ja. Vi var så många på 13. Exakt. Mm. Så nästa vecka kanske jag kliver in. Kanske 6 Premier League-matcher. Ja. Jag skulle vilja tacka Svenska Spel för att de ringde och beklagade. Ja. Det gick dåligt. Ja. Eller vad är roligare när de ringer såhär, du, 70 minuten, 600 000, vad säger du om den? Fy fan. De lägger vi i jackpot nästa vecka, vi hörs, hej då. Ja, nej, så har vi, tack för det. Till England då, alldeles strax så ska vi ha med oss en av de mest kunniga experterna på den engelska fotbollen. Men först då, såg ni hur nära Anthony Elanga var att göra ett jävla drömmål på Anfield? Det kommer alltså inlägg från högerkanten och Anthony Elanga kommer liksom till vänster sida in i straffområdet. Och från en minimal vinkel ska jag vilja säga, och sjukt långt ner mot kortlinjen,
så drar han ett volleyavslut som går undersida ribba och sen ut. Vinkeln sa ju rätt mycket, för det gick liksom nästan ut i inkast. Ja, alltså, så det, parallellt. Okay. Men det hade blivit ett alltså, monstermål om det hade gått in. Sen har han ju till avslut till som var så här, men bara snabbt ursäkta avbryt. Men han såg ju, tycker han, det är stegen han ändå har tagit lite grann i Nottingham. Det blir tufft, alltså, jag, och det är inte någon Liverpool-grej, men det blir tufft, han är så jäkla liten när han ska vara ensam anfallare. Mm. I en så stor liga, i Premier League är alldeles så stor och starka. Det blir så, så tydligt bara. Sen syns man. Ja, men det, men man tänker mer att man ser ju så framsteg som gör att han... Ja, men verkligen. Som verkligen. Tänker några år framåt. Verkligen. Vilken jävla supertalang man har där i varande. Eller en storspelare i varande. Ja, absolut. Mm. Han är duktig. Men innan vi pratar vidare med det så ska vi ta ett snack nu med Jonas Olsson som är på plats. Denna vecka, mina damer och herrar, har han alltså lämnat värmen på Mallis. Och tagit sig till och tagit sig till metropolen, om inte jag har fel, Manchester. Ja, men redan här ser man att Pintorp hade ju, det var ju riktigt Novotel här, va? Ja, men det här är också Novotel. Ser du den svamp? Liksom, där, ja, exakt. Ja. Det här är aningen steget upp. Ja, vi får väl kolla det med. Ja. God morgon, Jonas Olsson. Först innan vi går in på det viktiga med fotboll och sådär, så tar vi det mest viktiga. Bor du på ett Novotel, eller är det så att du liksom utklassar Seymours kommentatorer och experter med att bo lite bättre och tjäna lite mer? Jag bor på något form av Hilton, men det är Doubletree heter det. Så det är deras lite så här lågprisvariant. Så att det är linjen med Novotel. Hilton är Hilton. Tror Adam var hemma, va, när ni pratade med honom? Nej. Då var han, nej, han var mellan två och Seymour. Det var väldigt snålt att skicka hem honom. Ja, det var, och väldigt dyrt. Ja. Nej, men den här lyxhemmet jag sett i Johan Kücükaslan. Okay. Det är... Ja. Som en via direktreklam. Ja, det var helt vitvint. Ja, otroligt skarpt ljus. Och leendet nyfixade gaddar också. Cool. Det är helt enormt. Men du, Old Trafford igår. Hur upplevde du derbystämningen? Det var ju otroligt. Alltså, kontexten var ju också med Robert Charlton. De hyllade honom innan matchen och... Med tanke på att United resultatmässigt också har gått bra de senaste veckorna med vinst i Champions League, vinst när de vände matchen mot Brentford. Så förväntningarna var där och jag tyckte matchen i första halvlek också levde upp till de förväntningarna. Då var det, i alla fall City var ett lag som var bättre, som dikterade matchen. Så United bet ifrån och hade chanser och sen i andra halvlek tyckte jag det var klassskillnad. Det var fint tycker jag i veckan att se, om det var efter matchen eller innan matchen, när Pep Guardiola gick ut och på något sätt försvarade Ten Hag och liksom sa liksom, vad håller ni på med? Det här är en duktig fotbollstränare, låt han bara fortsätta att arbeta. Hur ser du på den massiva kritiken som ändå liksom riktas mot honom nu? Ja, men så, jag är inte den som skriker för att träna ska... jättemycket kritik med dem, men i det som sagt, låt honom fortsätta jobba, ja men då måste du också säga att han jobbar någonting som ser bättre ut och någonting som är tydligare. Det man såg igår, mötte man visserligen världens bästa lag i mitt tycke liksom, men det var ju inget som antydde att man är längre, för det är inget som antydde trots de här segrarna mot Sheffield United, mot Brentford, mot FCK, det är inget som säger att United är på rätt väg, tycker inte jag. Kritiken är ju rimlig också mot Ten Hag med tanke på att han har fått värva i princip vad han vill. Ny sommar liksom med mycket pengar för Höjlund, Mason Mount och Nana. Innan det Anthony Malasia. Han har ju fått i princip nycklarna till klubben och fått göra vad han vill. Men man är ju inte längre fram. Det är ingen hävdare som såg matchen igår eller som har sett United den här säsongen. Att man är på väg med någonting som kommer att ta tid att bygga. Man är, tycker jag, mer identitetslös än vad man var för ett par säsonger sedan. Innan matchen så blev det ju en liten grej på sociala medier vilken katastrofal backlinje som Manchester United skulle ställa upp med. Och tänkte jag på dig som tidigare spelare. Vilket är ditt tydligaste minne när du har klivit in i en match och vet att här, vi kommer få stryk med 8-0 idag? Alltså när man har vetat, alltså jag förstår att man på något sätt vill tänka positivt och gå in i stridsmål. Men när har du som mest tänkt vi kommer att förlora idag? Nu har jag gått in och vi brukar hedja för det då. Vi mötte som vi hade fem mirar på planen. Vi hade ju den lyxen att kunna sitta tillbaka och kunna göra det
liksom, det var ingen bevisbörda på oss när vi mötte den typen av lag. Den bevisbördan ligger ju oavsett om United möter City. Men när man spelar hemma på Old Trafford, ja, men då kan du inte bara sitta tillbaka. De gånger man kände att man var illa ute, ja, det var ju med kanske, inte före matchen men inne i matchen, så hade du spelat på Islands eller på Emirates och du fick 1-2 mål emot dig och du var tvungen, liksom, trots att du har matchbanan ligga lågt, ja, men du är tvungen såklart att gå emot och jaga en match. Ja, men då kände man att man var till stor risk i alla fall. Men apropå Ten Hag då, alltså, för jag har också märkt att det är många United-supporter som börjar tröttna ganska rejält. Tycker du att han ska få sparken? Jag tycker så här, att man har letat tränare länge och letat stabilitet länge i United. Jag tror inte det gynnar att byta tränare igen med tanke på att han har fått köpa in de spelarna han vill, som sagt, för väldigt dyra pengar. Men låt han få lite tid med dem. Men det måste ju kanske vara en utvärdering och kanske måste vara en kravställning på men vad är det vi ser? Vad är tydligen? Vad är det du vill bygga med det här laget och de här spelarna? Det tror jag snarare. Sen är det ju, menar, alla som följer United, där är så många andra frågor som är uppe i luften med ägarfrågan, med så här, hur man måste investera i organiskt i klubben med Carrington och Trafford. Det är många grejer och många delar i den här klubben som är uppe i luften. Men jag tror inte att det gynnar i nuläget i alla fall. Tycker inte jag att ta bort tränaren. Men du måste se någonstans vart han vill och vart han är på väg. Och det tycker inte jag man har sett den här säsongen. Det som också sticker ut lite grann med Ten Hag, det är ju behandlingen av Jadon Sancho. Vad som händer runt det. Som ändå värvas in som en storstjärna. Många klubbar ville ha honom. Och nu är han ju inte ens välkommen att byta om i A-lagets omklädningsrum och får inte träna med A-laget och sådana saker. Du som gammal spelare, Jadon Sancho är ju liksom en i gänget och var en i gänget och sen får den här behandlingen av en tränare. Påverkar det någonting? Och påverkar det kanske relationen mellan spelare och tränare? Jag tror det är du säger inte backa upp det med resultat. Som alltid liksom, att gör du rätt resultat, ja, men då kan du ha då kan du vara liksom, när du inte gör det, när kritiken kommer, ja, men då letar du själv som spelare också såklart syndabockar, du letar ansvarsförskjutning. Och då landar man där, ja, men varför är alltid tränaren i livet på någon? Den här gången är det Jadon Sancho, förra året var det Cristiano Ronaldo. På försäsongen så var det att ta armbandet från Harry Maguire. Du behöver ju inte de här konflikterna i en situation där du får kritik från alla håll. Så jag tror att du känner som spelare att alla är emot oss. Från media till supportrar. Då behöver du inte mer disharmoni i truppen. Du behöver inte mer konflikter. Så jag tror det stör när det blåser den typen av motvind som det gör nu. Om man kollar på tabellen så börjar den bli... Den börjar bli segmenterad på ett sätt som är relativt stökigt, ska man säga. Efter Aston Villa ner till Newcastle så har du 5 poäng. Och sen så rullar det där ändå på ner. Och sen så har du efter, vilka som ligger på 10 poäng? Är det Bournemouth och Nottingham? Så har du den liksom... Gänget. Det gänget, att det verkligen börjar bli ett treskikt utav det här. Hur problematiskt skulle det vara om det verkligen börjar cementera sig på det här sättet? Så pass tidigt som det ändå är. För United ställ, menar du? Inte generellt för ligan. Liksom. Och det är några tunga lag som ligger under, om man säger, den absoluta toppen. Och där har du ju United, där Chelsea. Brighton, som alla pratar om, är ju inte där uppe utan verkar bli ett mittenlag i år igen. Men att det liksom... Okej, vi vänder på det. Är du överraskad över att Aston Villa är ett av lagen som sticker iväg? Ja, det är ju. Men jag återigen har följt att spela så pass länge i den här ligan att vi... 10 omgångar in, så jag tror inte att jag menar, så 10 omgångar till, då tror jag mer man kan dra slutsatser av det. Spurs har överpresterat, varit helt fantastiskt att se på. Kan de hålla liksom, så här ett par skador nu när vi kommer in kring november, december? Tveksamt tror jag. Brighton, ja, de är så här, jag tror också vi har kanske lite högre förväntningar på Brighton och Newcastle än på grund av att de var så bra förra året. Jag tycker att de är där de är ungefär. Jag ser på den här tabellen och tänker att ta bort Chelsea kanske. Ta upp dem lite. Annars,
det är ganska rimligt. Alltså, jag känner att ja, men Luton, Burnley, Sheffield United, det är de tre sämsta lagen, tycker jag, när man ser prestationer. Det är nykomliga. De har stora problem med den här ligan. Och när man tittar på toppskiktet så är det så också, det blir rimligt att City, Arsenal är där igen. Tottenham med sin nya tränare har gjort det otroligt bra. Liverpool har liksom smugit med på något sätt. Så jag tror att den är, utifrån vad jag kände inför säsongen, så är den ganska rimlig. Jag tror inte vi kommer ha någon säsong där det är segment på det sättet. För man ser liksom alla olika lagen i toppen. Men det var att ta matchen igår. Det var liksom frågor kring City. Ja, är de på gång nu? Var är de i form? Ja, de visar med tydlighet att de kommer vara där uppe. De är titelutmanare givetvis i år igen. Liksom. Så att, vad var din fråga? Om Villa? Ja, men alltså jag tycker det har ju pratats väldigt mycket om Brighton. Och det är Serbi, det är en sexig tränare, det är nytt och han gör någonting. Och det är Newcastle med sina pengar och sådär. Men någonstans, jag läste, om man tar årstabell, inte säsongstabell, så är Aston Villa bästa eller näst bästa laget. Ja, det var det i alla fall. Ja. Så att det de håller på med är ju helt enormt, den prestationen och det som händer med laget. Men det pratas inte om det på samma sätt, för att det inte är en tillräckligt sexig tränare på det sättet. Eller de spelar tillräckligt sexigt. Nej, alltså de har haft lite för mycket bottennapp. Alltså de har haft lite, som du ser på poängen. Hade de lyckats hålla tätt hela vägen så hade det varit mycket mer prat om dem. Men Newcastle problem har ju varit också ett väldigt svårt schema som är dem, jämfört med de andra lagen. Sen tror jag också, alltså jag tror ändå det handlar om det. Alltså, säg att de är där efter 20 gånger de vill, då kommer det pratas om dem. Brighton, egentligen samma sak förut. Ja, man pratade om dem, men det var också för att de hade ett sätt att spela under Zerbi som är otroligt attraktivt att titta på. Men det handlar också om att göra det över tid. Ja, de har gjort det över tid, vill då, i form av ett kalenderår. Men kan man göra det 20 omgångar in på en säsong, ja, men då är man med på riktigt. Och då bör man diskutera, ja, kan de nå en Champions League-plats, kan de nå en Europa-plats? Så att jag tror det är det som det handlar om i det fallet. Men lite kittlande tycker jag med Aston Villa är ju, och du har ju full koll på det, som du har bott i Birmingham. Det är ju Englands näst största stad. Och liksom, om du kollar faciliteter, arenan hur Aston Villa, den är ju liksom en av de vackraste liksom exteriört. Det är ett jättestort fotbollsintresse i hela Midlands. Hur viktigt skulle det vara för fotbollen där om de lyckades etablera ett lag i toppen av allsvenskan? För Aston Villa är ju ett av de stora lagen. Men alltså, fotbollen är stor. Vad säger du? Du sa allsvenskan. Ja, förlåt. I toppen av Premier League. Jag ska inte märka ord. Men liksom, du har ju varit i det området. Hur liksom, fanatiskt intresset ändå är där? Ja, det är en otrolig fotbollsstad. Och jag tror, precis som jag sa David, jag tror det är viktigt att man hittar, såklart historiskt sett så är Villa den största med tanke på 80-talet då, och Europacupen där, 82 var det väl. Men jag, de har liksom tagit marknaderna från varandra under 2000-talet med liksom West Brom då som var uppe länge i Premier League, och Wolverhampton nu. Så jag tror att det är viktigt att utkristalliseras ett tydligt topplag, ett tydligt största klubb i Midlands eller i Birmingham. Och där är ju Villa historiskt sett och kanske ni också. Där skiljer sig Birmingham från till exempel Manchester, Liverpool och London. Även fall, ja, jämförelse med London kanske haltar med tanke på den storleken. Det måste man ändå säga att det pratas om dem. Alltså de går ju inte helt i skymundan. Nej, alltså just men det är halleluja som är De Zerbi och Brighton. Nej, det håller jag med om. Det är mycket mer snack om att Brighton är liksom the next big thing. Men Unai Emery och alltså de värvningar som de har gjort med Pau Torres och Tielemans med flera, Ollie Watkins spottar i mål, det är ju ändå, det känns ju som att de är där för att stanna. Jo, kanske, men kolla inte vad de var när han tog över. Ja, alltså från Gerard och den resan han har gjort. Nej, absolut, men jag upplever bara att folk börjar mer och mer bekräfta att den här resan är på riktigt på något. Och han gör det bra i Europa också, som han alltid gör. Så det är kul att se. Men du, vilket är det största laget i, alltså historiskt sett så var det ju Aston Villa, du pratar med 80-tal och Big Ron och alltihopa som hände där och de profilerna som fanns. Wolverhampton har ju liksom ännu längre tillbaka, så var de the shit liksom så. Men vilket är stadens lag i Birmingham? Och sen har du ju Birmingham, alltså med namnet Birmingham som finns därifrån. Ja. Jag tror att alla matcher är inte derbyn heller, eller hur? Alltså, jag har förstått det som att Wolverhampton till Villa, det är liksom en dynamik. Birmingham,
Jag kollar ju rätt mycket Championship. Och alltså, det är väldigt rörigt för mig som inte står och förstår vilka matcher är viktiga där. Ja, exakt. Men man kan väl säga ganska förenklat att det är ju ett tydligt man säger, innerstadsderby. Och det är ju Villa mot Birmingham City. Och sen så är det en tydlig rivalitet i nordvästra förorterna är det ju inte, men alltså det är egna kommuner då, West Brom och Wolves. Så där är den rivaliteten. Våra stora rivaler, West Brom är Wolves. Och Villa och Birmingham, där är den rivaliteten. Sen finns det ju en rivalitet till Aston Villa, eftersom Aston Villa trots allt då historiskt är storebror i området. Så oavsett om det är West Brom, Birmingham eller Wolves som möter Villa, så är det en rivalitet i grunden i det avseendet, ska jag säga. Jag återkommer till Ten Hag för att jag har suttit och tänkt så länge att jag får formulera en fråga av en tanke. Och jag har brutit det varje gång. Nej, men jag har behövt tänka ännu mer, så det är bara bra. Du pratade om alla de grejer han har gjort mot Sancho, du nämnde binden på Maguire och Ronaldo och sånt där. I en tidigare sändning här så var det någon som tog upp att det var en gammal Premier League-tränare som hade så här sagt att varför den uttalar som ni gör på presskonferenser efter match och låter som Bagdad Bob är för att man vill skydda truppen. Att man gör det är liksom överordnat allting annat. Jag framstår gärna som en galning om det skyddar gruppen av spelare. Och på sikt kanske det riskerar att man får sparken för att man framstår som en galning. Men jag tänker, alla de här grejerna, det är rätt att tänka att det han gör mot Sancho är konstigt, men vi vet ju inte vad Sancho har gjort för att förtjäna det. Alltså, kan man ibland som utomstående vara lite för hård? Jag skiter i Ten Hag om han jobbar kvar. Men kan man som utomstående ibland bli lite så här enögd kring att de agerar irrationellt när det egentligen kanske är svinrimligt att göra sig av med Ronaldo och dra binden av Maguire? Mm. Fattar du frågan? Så kan det vara ju. Men du kan ju kanske göra det på olika sätt, och om du nu sätter Sancho då i den frysboxen är, så kanske du kan kommunicera på lite bättre sätt. Jag tror att tydlighet återigen, när du är i motvind, då måste du vara extra tydlig när du kommunicerar. Är där konflikter i laget, då måste du vara tydlig hur du hanterar dem. Sen, precis som du säger, jag vet ju inte kontexten i den konflikten, men den är trots allt långtgående, och det är en spelare som man har betalt väldigt mycket pengar för, och en spelare som, jag menar, i de positioner han spelar, ja, Rashford har inte gjort många mål, Anthony har haft problem, så McTominay leder liksom den inhemska skytteligan. Då någonstans, om du tar bort en sån spelare och låter den konflikten pågå så länge, då får du vara tydlig också med var den kommer från och hur du ska lösa den, eller vart den är på väg. Du kan inte bara sätta honom i en frysbox och sen lägga locket på samtidigt som du förlorar matcher och inte gör mål. Där tycker jag, någonstans landar man ändå i att Ten Hag inte har skött den delen på ett sätt som man förväntar sig av en tränare för United. Förlåt, som jag blivit igen. Jo, narrativet också i Sanchos grej är ju att han är sen, har jag tänkt på. Det är väl ganska lätt åtgärdat. Ja, och det kommer inte hjälpa återförsäljningsvärdet med så ung spelare heller. Så att jag förstår inte varför de inte ändrar i narrativet. Släpp ut någonting mer än vad han har gjort. För att han är sen. Det känns Men då är det heltidsanställd. Heltidsanställd en person står och piskar honom då. Det är inte svårare än så liksom. Mm. Så det är konstigt. Och sen den här, igår var det tycker jag var hemskt att se. Jag var inne på det för några veckor sedan med Fernandes som kapten. För det var lite som liv på matchen när vi var med 7-0. Att han tappar ju helt i andra halvlek och springer ut och sparkar folk och grinar och bråkar med den här. Hur kan man ens tänka att han ska passa som kapten? Det är fascinerande hur han Den var ju konsten de gjorde. Och många som ställde sig frågan till det hela. Men man undrar, är det liksom så här, men vi tar typ den bästa spelaren. Eller vet du, någon så här enkel grej. För han måste ju se alla de sidorna som alla andra ser. Jag tycker ännu en gång att det jag gillar med honom är ju att han inte är kapten, han kan gå runt och gnälla i fred och sen göra jättefina frisparksmål och sparka ner någon lite sådär halvfullt. Han ska ju inte ha binden, det är ett extra ok. Men för en del har man hört någon gång att de har satt binden på någon för att den ska lugna ner, är det vet så. Mm. Men det har ju slagit helt fel. Ner, tycker jag. Han ska ju vara som han är. Liksom. Känslan är väl att det är så här brist på andra alternativ. Det finns ju några som eventuellt, jag vet inte. Ja, jag får fråga Jonas, vad tycker du Jonas? Jag vet inte vad kontexten är att de tog binden från Maguire, förmodligen då för att man hoppas att han skulle lämna i sommar. Men om man tar, precis som ni är inne på, om man tar sättet
Bruno Fernandes, fantastisk spelare, givetvis kanske den absolut bästa i United när han är i form. Men på sättet han hanterar det nu med sitt korpsspråk, med sina efterslängar i andra halvlek, ja, mot Turkey. Jämför det med den värdigheten som Harry Maguire ändå, trots all kritik han får, all skit han får på läktarna och egna fans. Han har ändå varit jävligt värdig, tycker jag, i sina intervjuer och sitt sätt att hantera det. Det tycker jag är någonstans liksom, det är en faktor du får tänka på när du ska välja en kapten. Jag tror det finns andra faktorer som du säger, liksom, ja, kanske då att en spelare som är het lugnar ner honom, men det måste ju finnas ett större perspektiv när du väljer en kapten i United, tycker jag, än det individuella perspektivet. Härligt. Du, vi ska alldeles strax prata med en som har efter 26 års väntan fört upp sitt lag till finrummet. Tog du klivet upp till Allsvenskan någon gång med boys, eller var du i Superettan och sen till Holland, eller hur var det? Jag kom till dykat bord 2002 när vi har precis gått upp faktiskt, men vi gick upp 2001 med Landskrona boys då, men 2002 så fick jag chansen då, jag var 19, så ganska sen debuten då. Så. Du mognade på och var ju fullfjädrad när du kom fram, så att det var lugnt. Men en fråga, för jag har ju en take på det hela. Det är ju att när ens favoritlag går upp i högsta serien igen, är nästan en härligare känsla än när man får uppleva ett SM-guld. För SM-guldet blir, var inte mer än så här typ. Mm. Men att när man går upp så är man ju tillbaka. Nu är det som, okej, ni kanske inte, alltså, ni kanske inte har saknat oss, det skiter vi, men nu är vi tillbaka och ska göra kaos. Finns det samma grej i spelartruppen liksom när du kom till Landskrona? Fanns det liksom en så sjukt tydlig framåtanda för att ett första år uppe jämfört med andra år, eller? Ja, så är det. Och vi kan inte relatera till att vi har ett SM-guld i Landskrona. Det var därför jag var snäll där och inte ställde guldfrågan. Nej, men det fanns utan tvekan. Det var liksom, dels i truppen, men även i akademin. Man kände direkt liksom då när klubben var på väg upp, redan då, fan, nu måste jag upp där i A-laget, för nu är vi på den största scenen. Och hela stan såklart, när man någonstans är, istället för besök av AIK och Djurgården, en superettalag. Så tveklöst så. Härligt. Jag vet att du var tvungen att gå nu. Klockan är ju 8 och, eller 7 och 5, 6 och 5. Fan, är det hos dig? 8, 7 och 50 hos dig är det såklart. Så att du ska åka hem. Så att, tusen tack för den här morgonen, helt enkelt. Där försvann han. Det var lika bra det. Tack Jonas. Tack Jonas, tack. Här är bäst. Jag är bäst. Du är bäst, och så vidare. En snabbhet bara. Ja. Det var kul. Narrativet bara kring Värnamo är ju att, det är som Maxen pratade om, att de har minst antal kryss. Mm. Det har United också. Ja. Ja. Ja, de hade sin första bolltouch i City straffområde i 63 minuten. City har ju norr också. Ja, men dela detta. Mm, precis. Så här är det. Saker som inte växer på träd är ju till exempel, ja, men morötter. Det är rätt, morötter och potatis, ja, och mjöl och grejer. Eller Simon Johansson. Men han är unik på ett annat sätt. 2012, om inte jag är helt fel, debut för sitt lag, och det är liksom, det är prat om talang, och det är första målet i VSK. Nu 12 år senare, one club man, inte spelat i någon annan förening i hela sitt liv, och är med och för upp dem till Allsvenskan. Det är ju vackert så det förslår, och det är jävligt coolt. Men man tänker ju då liksom, det är ganska lång väntan för klubben, 26 år. Mm. Det är väldigt lång väntan sedan 2012. Hur firar man en sån framgång? Och det är väl bara att svara på det, Simon. Jag tycker att du ser relativt pigg ut idag. Lite trötta ögon, men annars helt okej. Okay. Hur var firandet? Nej, men det var jättebra. Som ni hör på rösten så var det ju vart mycket sånger och mycket gott att dricka. Så att det var riktigt bra firande, trots att det var en ganska trött söndag i Västerås. Då, så fanns inte mycket öppet. Nej, det kanske är lika bra det. Ja, men du, det är ju över 300 matcher för VSK, och vi från utsidan har ju liksom följt både ups and downs. Det är konkurshot, och det är division 1-spel, och det är pengar som kommer in från Lindelöf och pengar som försvinner bort från Lindelöf och så vidare.
Hur har den här resan varit? Liksom, har du någon gång, eller har ni lyckats tro på allsvenskan och det ni uppnått nu? Ja, alltså det har varit en sjuk resa med allt som har varit, och vi har varit nära på att åka ut division 1 liksom för några år sedan. Och just när de här pengarna kom också blev det ju väldigt, det blev helt nya spelregler i klubben, och vi värvade mer äldre och rutinerade spelare som hade högre löner. Och, ja, det var väldigt många speciella stunder i klubben, och det är väl någonstans det som har gjort att det känns extra bra just nu. Liksom, speciellt för alla de fansen som har varit där från start. Och för bara något år sedan var det kanske 30 stycken på ståplatsläktaren, och igår fick de knappt plats allihopa där. Det var helt proppat. Så att, fin utveckling och fin resa. Det är ju spännande när allting kittar ihop och det börjar fungera. Jag tyckte ju att redan på försäsongen i kuppspelet att ni såg väldigt bra ut. Ni hade ju bland annat AIK i kuppen, så jag var ju där och kollade på er. Fanns känslan redan från start att ni hade något stort på gång? Ja, men förra hösten började vi bygga någonting bra. Kalle och tränarstaben fick de spelarna de ville ha på plats, och sen för första gången på väldigt länge så lyckades vi behålla de spelarna som var mest framträdande under hösten. Och som du säger där, på försäsongen så fick vi bra resultat i Svenska Cupen, och vi gjorde många bra träningsmatcher, men man vet ändå inte vad det kan betyda i slutändan då. Men vi hade en jättebra känsla när serien skulle starta då, och vi fick också den här viktiga bra starten i serien också som gjorde att vi fick ett flyt framåt då. Men för man har ju förstått att Kalle Karlsson är en väldigt nördig person, att han älskar fotboll. Hur är han som fotbollstränare? Nej, men det är ju, i första rummet är det ju det taktiska. Både han och hans assisterande Alexander Rubin, de är ju väldigt, väldigt noggranna med det taktiska. Jag vet inte hur många timmar de spenderar på att kolla både på egna träningar och på andra lag såklart. Men sen är de också väldigt bra personer och har ett bra ledarskap. Det är inget så här auktoritärt ledarskap att komma in och slå en flaska i marken eller någonting, utan det är mer prata, resonera, ta med gruppen och liksom, fast samtidigt vara tydlig i sin ledarskap då. Det är inte många så här spelare vi har där ute som bara representerat en klubb. Det är väl Totti, va? De Rossi gjorde inte, han gick till Boca Juniors sen. Det är inte många, vi har inte många sådana spelare, men du är en utav dem. Hur hårt börjar du värdera att du inte har lämnat VSK någon gång? Nej, men det är klart att det är, alltså när jag sitter här nu så är det ju ett otroligt bra val. Jag har ju alltid velat spela i Allsvenskan. Ett tag så var man ju sagt, ja, det blir nog svårt att få göra det med VSK. Men nu är det klart att ja, det är helt underbart, och så mycket kärlek jag har fått från fansen under den här liksom perioden också, så det betyder ju allt, och jag känner att jag har verkligen tagit rätt beslut utifrån, ja, de förutsättningar jag har haft med att kunna gå vidare och sådär, så har det inte varit liksom på den nivån att det har varit värt det nu, speciellt inte nu då i slutändan. När var det som närmast att du lämnar då? Det var väl förra sommaren tror jag, då var det med en klubb i Allsvenskan då. Vilken då? Säg det. Den ligger nära Örebro om vi säger så. Ja, okej. Okay. Ja, men då var det nära att gå dit faktiskt. Och VSK var så här tveksamma om de ens ville ha kvar mig då. Men så till slut så ville de det då, och då förlängde de mitt kontrakt istället. Och jag kände aldrig att det var riktigt värt att gå liksom, jag tycker det är ett snedsteg liksom att gå bara dit, utan skulle jag gå vidare så ska det vara till någon toppklubb i Allsvenskan, och det, så bra har jag aldrig varit, så att då har det alltid varit självklart att stanna och göra den här resan då. Hörru du, det som är spännande tycker jag med Västerås, det är starka på handbollssidan, alla känner såklart till att bandyn är stor i Västerås. Nu går fotbollen upp igen. Hockeyn gör en intressant satsning i Allsvenskan och gör en, ja, men har en bra start på säsongen. Vad är fotbollens roll i liksom den här galna idrottsstaden? Den
den börjar bli större och större. Jag sa det i någon intervju igår, för några år sedan så var det ju mer att man kanske skrattade åt VSK fotboll. Alltså att det var ju väldigt misskött. Det var galna supportrar som skapade rubriker och det var liksom inte mycket positiva vindar. Så att vi har väl varit lite den här typ, vad kan man säga, fula ankungen. Som nu liksom har verkligen rest upp och blivit en bra förening med bra liksom styrelse och allt runt omkring. Och jätte många ungdomar som kommer och kollar på våra matcher, vilket är superkul också. Så att fotbollen är verkligen på framfart här. Så att jag hoppas att det blir bra här framöver nu också. Vad har ni för, vad har ni för publiksnitt på här matcherna? Ja, vad kan, nu måste, igår hade vi ju nytt publikrekord, det var ju 6600, så att det borde ju ligga runt 4000 nu i år. Så. Okay. Men är det till en nackdel att det konkurrerar med så många andra när det gäller spons och kommunens uppmärksamhet och publik och sånt, skulle du säga? Alltså jag tycker en så här stor stad med så mycket företag borde ju kunna ha råd att ha klubbar i högsta serien i flera sporter. Nu har ju Vik Hockey då, de har ju gjort det bästa arbetet på sidan. De har ju nästan tagit alla marknadsintäkter som har funnits då. Så att, men jag tycker att man ska kunna ha lag i flera sporter i högsta. Det borde vi ha råd med alla företag som finns här. Du, Lindelöfs brorsa spelar ju i Vik, om inte jag är helt fel. Har han den då, som ändå skickar in lite cash en gång i tiden via försäljningar, har han hört av sig till klubben någonting och gratulerat? Nej, Viktor har inte hört av sig någonting. Och vi känner ju varandra bra, så jag trodde man skulle få ett grattis i alla fall. Men hans lillebrorsa Alex som spelar i Vik, han har skickat grattis och lagt ut lite bilder och sådär, så det var kul. Ja, slarvigt av Viktor, eller hur? Det tycker jag faktiskt. Ja, det är bra. Ska vi hålla honom emot honom? Ja, just det, han torskade igår i sig, så att skilda världar. En lur respekt. Ja. Ja. Sitter han där och myser i trappuppgången, ja, medan Viktor sitter och gömmer sig i trappuppgången i Manchester. Hans namn är med där nere till höger. Han var ju med i den här startelvan då som är på... Ja, precis, för 2012. Ja, exakt. Precis. Hörru, vem är den här mannen? Vem är den här mannen som är ganska lik mig? Bredvid Kalle. Ja, det är Rubin, det är assisterande tränaren. Ja, det är tränare. Ja, visst, de är unga nu för tiden. Han är ung, han är född 89. Ja, då är han jävligt ung. Okay, alltså. Man ser mer ut som tränare än som spelare nu. Ja, det gör du. Så gammal är du. Nej, det där är någons farfar. Det är... Men du, stort jävla grattis till Allsvenskan. Sjukt imponerat er säsong. Och allt harvande. Så här, jag har ju också snurrat runt i Division 1 just. Det är ju en serie där man... Det är ju typ som elit... Fast det är ju, ja, du vet ju själv, det är jobbet på sidan om och det är långa resor och alltihopa. Det är fan svårt att orka mentalt Division 1-fotboll. Så att, jävligt imponerad över att du har orkat hålla i. Ja, tack så jättemycket. Det är fan den jobbigaste serien. Ja. All right, tusen tack för den här morgonen. Vi kommer nagelfara dina insatser 2024. Varje steg. Vi hörs. Ja, det gör vi. Hej, hej. Ta en Resorb. Hej, hej. Hej. Skönt att vara så mysbakis. Ja, vad härligt. Vet jag hängde med en bartender faktiskt i lördagskväll. Som är från Västerås? Där igen. Där är han, Kristoffer. Vi hängde hela lördagskvällen ihop. Jag tyckte han skötte det bra. Han var inte så nervös som jag skulle varit. Nej. Han var väldigt sansad. Den stack han innan vi stängde. Ja, för det är roligt, han har ju precis vaknat upp på en soffa. Ja, men exakt. Ja. Att komma hem igår natt är svårt. Ja, det är det. Det där är ju en tydligare bakistryne än vad Simon hade, eller hur? Det här har vi en som har druckit alkohol. Men det är också mängden som skiljer sig. Nej, men nej, alltså, det är på ett positivt sätt. Du har ju festat och firat. Ja. Alltså, det är ju det är så här man vill må efter sitt lags sista match. Ja. Eller sista viktiga match under en säsong. Men så spelar det ju mycket snack i sån här kväll. Han har ju, alltså, spelarna har ju andra män i sina öron som skriker att de älskar dem. Ja. Det blir inte mycket krök. Nej. Det här är ju bara krök. Bara krök. Ja. Och då undrar man ju, dagen efter det är klart, 26 års väntan är över. Hur är det att vakna upp? Det är surrealistiskt, skulle jag säga. Det är fan helt... Alltså min första match jag såg var 97. Då var Yxel Osmanovski och Daniel Andersson talanger. Mot Malmö att göra första VSK-matchen. Det sätter lite perspektiv på någonting liksom. Och som du sa till Simon nyss när jag lyssnade, att det är mentalt slitsamt med Division 1-fotboll. Och det är fan som supporter. Det är en, ja,
alla jävla premiärer uppe i Norrland. Möta Gröndal på Aspuddens IP-planen. Liksom, det sluttar i ena hörnet där. Det är helt sjukt. Det är... det här. Nu är ni här. Vem är lagets största stjärna, tycker du? Vem är er... liksom, vem håller ni så närmast hjärtat? Ja, men jag måste ju säga... Tre spelare som blev hyllade med ett litet mindre tifo igår. Det är ju Danne Svensson, andre keepern, Simon Johansson och Filip Troné. De har varit med lika mycket som vi har varit. Liksom. De har varit med där när vi nästan åkte ur division 1 norra. Mot när Carlos Thoma kvitterade för Huddinge mot Vasalund så att vi klarade oss kvar. För vi kunde inte lösa det själva. Liksom. De har varit med när jag balanserat till division 2 och då hade det varit konken. Det var innan Vigge-pengarna kom in. Då hade det varit... kört. Så det måste vara de tre. Mm. Är det viktigt, tänker du, för att det är såklart att det är svinjobbigt när en slag är långt ner i smutsen. Alltså precis klarar sig kvar i division 1. Harvar runt, dålig ekonomi och sådär. Liksom, på något sätt så hjälper ju det till känslan idag. Än om man är typ en Malmö FF som åker ner och studsar ett år i Superettan och sen kommer upp. Alltså det här ger ju någonting med ditt supporterskap, allt det du har fått gått igenom. 100%. Det är ju, alltså Bajar och sådär, jag bor i Stockholm som Viggan sa, och man träffar ju en del som håller på lagen där, och folk snackar om att lida, och folk snackar om att, de har ingen aning, de har ingen jävla aning om vad det innebär. Nej. Hur stort är det för stan, och hur viktigt är det för stan Västerås då att liksom allsvensk fotboll är tillbaka? Ja, det är väl superstort såklart. Sen, jag vet inte, jag har bott i Stockholm länge, så jag är nog fel person att svara på hur det snackas här, hur det är på arbetsplatser och i stan generellt så. Men det är självklart superstort. Vilken är den största antagonisten då? Vilket lag är det som äntligen är vi tillbaka i högsta serien? Nu ska vi liksom göra kaos med, fan vet jag, vilka som finns? Värnamo, eller jag vet inte. Vilka har ni en beef med? Det är väl Örebro i sådana fall. De har ju rätt långt över just nu. Det är väldigt, väldigt härligt. De får gärna åka ur Superettan också. Det är... Örebro, det fanns synd om dem alltså. Men lite tråkig fråga kanske när man precis har firat uppflyttningen. Men om du ska blicka framåt då, till Allsvenskan 2024. Var din magkänsla kring hur Västerås kan hantera att spela högsta serien? Alltså man är ju pessimistiskt inställd. Jag är inställd på att det är en säsong vi gör. Och då kan man okay. Det är väl klart att vi kan, om vi får behålla laget och bygga vidare på det, så ska vi väl kunna, för vi har ju, det blir Kalle har ju gjort nu med kontinuitet. Så om vi kan förlänga ett par kontrakt, typ Freddy i backlinjen, Daniel Ask vore otroligt om man kan behålla så, då får säkra bakåt först. Hur länge får ni behålla Kalle då? Ja, det får vi se om det blir större några andra uppdrag som lockar mer, men jag tror ju ändå att han är rotad i staden och rotad, han älskar det här lika mycket som vi gör liksom, så det är känslan verkligen. Ja, precis. Jag för mig, han är ju från Västerås från början, så det är ju verkligen så här, flyttat hem liksom. Ja, han har flyttat hem och liksom tagit upp sitt barndomsklubb liksom, så att jag tror att han är definitivt klar nästa år, men han vill ju göra resa, och det, jag har också hört att det är många tränare och tyckare som är så här: fan, de spelar spännande. De håller på med något intressant. Så att det är absolut ett tränarnamn. Jag tror man kan vara lite mer optimistisk än först. Alltså, det kan nog bli längre än ett år. Alltså, om man liksom skulle värva lite spelare till. För igår gör de ju jättebra match trots underläge. Och som jag var inne på, för att hetsa upp här, så var de ju faktiskt, de var inte ens favoriter på oddsen innan. Vilket chockade mig. Jättekonstigt. Helt otroligt alltså. För att de var ju två nummer större än Gais igår. Ja, de var jättebra. Ja. Men får jag fråga Simon, har du som... Nej, förlåt. Nej, det blandade ihop namn. Kristoffer, men har du som supporter, har du liksom någon målbild med Allsvenskan? Någon bortaresa eller någon inmarsch? Eller har du haft någon sån bild som har varit tydlig som du nu kommer få chansen att förverkliga liksom? Nej, inte vad jag kan komma på riktigt. Jag har aldrig varit på arenan i Malmö, det skulle bli kul faktiskt. Men annars har man ju inget sådär jag har tänkt på någon speciell match så liksom. Det är...
Vi har ändå mött, vi har mött AIK i cupen nu och vi har liksom spelat mot en del av lagen. Men vi har ju varit nere i Superettan också och Norrättan. Liksom, det... Just det. Man är ju väldigt nyfiken på att se hur Västerås hanterar just också under Kalle Karlsson. För när typ Halmstad går upp i Allsvenskan, då vet man ju precis hur säsongen efter ska sluta i Allsvenskan. Att de kommer kämpa för sitt liv varje match och bara gnugga sig kvar. Och sen eventuellt de kvar, eventuellt åker de ur. Mm. Här skulle det kunna vara att de spelar så pass bra spel att man liksom... Skulle kunna bli en Värnamo. Ja, men en Värnamo, precis. Något sånt liksom. Men det som är jobbigt, jag tror att kanske Kristoffer kan känna med mig här. Men det är när man har ett favoritlag som varit utanför högsta serien för många år. Då liksom blir det inte... Alltså det är nästan så att allting liksom försvinner. Alltså med typ AIK hockey. Jag har ju svårt att se AIK hockey i SHL. Det är liksom en utopi på något sätt. Därför att vi har ju... men 2011, 2012. Alltså det börjar bli liksom... Ja, exakt. Så det börjar bli rätt många år. När man är utanför det. Och till slut så blir liksom... Spelarna blir ju successivt mer och mer anpassade för den ligan. Det, ja. Ja. Mm. Så att det är liksom... Nu är det ju... vi har inte emot Frölunda att göra. Vi är för dåliga. Alltså vi kan inte gå upp. Sen om vi skulle gå upp så skulle man vara skitglad. Men det är mer här och nu som man liksom förhåller sig till. Till exempel Västerås kan tänka mig den här säsongen. Ah, fan vad skönt om man hoppas på att gå upp. Men man vill inte ner och härva i skiten igen. Liksom. Det är ungefär där man är. Man kanske gör en bra säsong. Så att det är fan vanskligt när man blir kvar i en... serien nedanför lite för längre. Nu hade ju ni lite tur att inte vara kvar för länge i division 1. Alltså att ni kom ur den efter, liksom inte efter 15 år. För då blir man lätt cementerad i den ligan. Ingen vill gå dit. Liksom, typ AIK, vi gör en satsning. Ja, men ni har varit här i 12 år i Allsvenskan. Ni är ett jävla mittenlag i den näst högsta serien. Men mentalt så är vi någon annanstans. Så det är jävla jobbigt när man blir när man förlänger utanför den högsta serien. Mm. Men det finns någonting spännande med en Västerås med Guys nu som är på väg tillbaka. Alltså de här stora klubbarna som har en viss förmåga att alltid ta sig tillbaka till högsta serien jag kommer ihåg på 90-talet när Helsingborg kom upp. De var inte uppe när jag var liten, men det är klassiskt lag när de är tillbaka igen. Men det är liksom inga. Vi ser ju väldigt få nya lag upp i högsta serien. Mm. De har liksom varit där en gång tidigare. Mm. Så det är spännande med de här resorna. Men du, när blir det någon fest på Stora Torget i Västerås nu? Eller hur gör ni dem? Ja, det har ju varit en VLT. Länstidningen har ju hållit på och grävt i det där. Det ska väl bli någonting efter säsongen, tror jag. All right. Det är nog efter att vi har sista matchen mot Östersund hemma. Vi har ju sporta nästa. Och sen Östersund hemma. Efter det ska bli någon firande på stan. Ja, då jävlar. All in. Mm. Som vi säger. Då åker du ner. Nej, nej för fan. Jag åker inte dit. Fan, visa mig när jag åker mig på en stoppsmäll. Det är lite vanlig med igår. Du, tusen tack för den här morgonen. Och grattis till att du får uppleva allsvensk fotboll. Det är inte så kul som du tror. Nej. Härligt. Se snart. Hejdå. Vi ses. Ha det gott. Nej, jag. Fan, jag visste inte om att han skulle ha med Eggestump. Ja, skulle dra historien om vi hängde i lördags. Ja, och vad hängde ni då någonstans? Det är din gamla kompis. Bardoma. Ja, ja, ja. Så att det finns synergier här. Ja. För hon hängde ju mycket på Dobb-tv. Åh, fan. Men Dorsan. Men känner de två varandra? Han är ju Mr. Han har hand om den där källaren som borde liksom lite... Är det sant? Nej, men så här, vi hade fullständiga ord. Nej, det är ju så här vi pratar. Det var ju hela meningar med bisatser, så var inga konstigheter. Där är det. Vi hade en tjej som hette Isa Björk som jobbade under väldigt många år på Dobb. En av hennes bästa kompisar heter Dorothea och har numera restaurangen Doma. Okay. På Östermalm. Okay. Och där jobbar tydligen då han. I källaren, okay. Liksom bar dom. Ja, precis. Liksom så, okay. Så där fick du på svenska så även Robin försvar. Just det, han var exil i Västerås. Ja. Mm. Man bor gärna inte. Men hon har även varit med, hon har även gjort lite så årets kock. Alltså, hon är jätteduktig och jätteduktig. Mm. Och en av Sveriges bästa kockar och så. Tia säger man väl. Va? Ja, förlåt. Vad sa du? Ja, men Tia är ju... Eller vi säger Dorsan som känner henne sen innan. Fick jag det sagt. Hör du, imorgon så är det en jävligt fin dag
då får vi sitta tillsammans igen. Ja. Jag ska fan berätta för mina barn att jag har suttit med dig. Ja, gör det. Oklar respons. Jaha, vem? Nej, det är inte det. De gillar dig. Ja, i synnerhet din dotter. Ja, okay. Tycker du är jätteduktig. Ja, snällt. På frågan när jag ska bli så bra. Den är härlig. Men så att jag ska visa upp att jag fått sitta i samma studio som dig. Ägnas oktoberlovsgäng eller? Det är ju det. Det är novemberlov. Men hon kommer nog vara lite starstruck. Så det är faktiskt lite gulligt. Jag tar med mig när du bara flickade till Robin. Det är min höjdpunkt idag. Tror du var beredd? Det brukar jag göra på både Jesper och Per. Jag får en whiplash-skada. Omysigt att vara beredd. Kan smälla när som helst. Säg något med relationen. Ja. Du får väl ha skylt. Men vad fan, sett det inte bredvid mig. Sett det där borta någonstans. Ja. Men precis, så att Robin är, Axel är imorgon. Och gå gärna in och prenumerera på vår YouTube-kanal. Finns ju där på YouTube. Och heter Fotbollsmorgon. Och sen klockan 11 idag så sätter vi oss och spelar in Eurotalk. Går igenom helgens hetaste. Så är vi Big Six. Det görs idag också. Om helgens hetaste från England. Så det finns mycket att lyssna på. De här grejerna finns ju där poddar finns. Annars kan du kliva in på dobb.tv och lösa ett abonnemang där. Det är svinbilligt. Det är, som Anders Nettelblatt brukar säga, det är en superdeal. Missa inte det. Tack för den här morgonen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports FC 24.